Nyårsafton och övergången från 2023 till 2024. Jag höjer mitt glas och vill på det här sättet även inbjuda panelen här nu att höja sitt glas inför det nya året som strax kommer. Har vi nu alla någonting i glasen att peka på? Den enda som inte kan visa sitt glas, det är vår kära agent. Ja, jag dricker som inte. Som är någonstans i bakgrunden. Skål på er till att börja med. Skål. Gott nytt år. Skål och gott nytt år. Det smakade bra, tycker jag. Det tycker jag. Det är alltså 38 år sedan mordet på Olof Palme. Det är 38 år av ovisshet. Den 28 februari 2024 har det gått exakt 38 år sedan det som skedde på Sveavägen, Tunnelgatan. Det här är ett nyårsprogram och vi har 11 frågor att ta ställning till i den här panelen. Med mig idag, uppifrån och ner i bild hos mig i alla fall, är Henrik Martinger. Välkommen. Tack så mycket. Och gott nytt år för den där. Ja, men detsamma. Vi har Leif Ljungqvist, vittnet nere från Tunnelgatan, Sveavägen, sittandes i en bil. Välkommen och gott nytt år, Leif. Tack så mycket. Jag tillönskar dig ett väldigt gott nytt år också. Och tackar dig för inbjudan. Tack, Leif. Vi har agenten. Välkommen till ett nytt år och lite nya frågor kring mordet på Olof Palme. Välkommen, agenten. Ja, men tack så mycket, Thomas, som vanligt. Och gott nytt år på dig. Ja, detsamma. Jonas Xander. Där har jag intervjuat 2 gånger om bombmannen och Christer Pettersson. Välkommen till programmet och gott nytt år på dig också. Tack så mycket. Kul att vara tillbaka och gott nytt år till dig och er andra. Tack så mycket. Erik Fors, som vi har pratat mycket om KGB med. Vi har gjort ett antal program om KGB och Olof Palme. Välkommen och gott nytt år. Привет. Спасибо за приглашение. Just det. Tack för inbjudan. Stort tack. Nu har jag inte glömt någon, hoppas jag. Utan nu är vi 6 personer i bild. De frågor vi kommer att ta ställning till idag är följande. När det gäller mordet på Olof Palme. Hur ser man på att KGB hjälpt svenska politiker att fatta rätt beslut under Palmes politiska liv? Det är en fråga som är retorisk. Och det kan ju faktiskt vara så att KGB inte alls har hjälpt oss i regeringsställning under Palmes tid att fatta några beslut som går i deras riktning. Men det kan vi diskutera. Fråga 12 som finns med här, eller fråga 2 för dagen. Finns Stay Behind kvar 2023 och 2024 i en ny skepnad? Och nästa fråga är, hur många har erkänt mordet på Olof Palme utan att polisen sett dessa som trovärdiga erkännanden? Det blir en intressant fråga kanske. Och sen har vi nästa fråga. Varför har det blivit 2 läger av analyser av den 28/2/1986? Varför har vi både ett teatermordspår och ett faktiskt mordspår? Varför har det blivit så? Fråga 15, som är egentligen fråga 5 här hos oss idag. Litar ni på medias rapportering av Palmemordet? Fråga 6. Finns det författare som hjälper till med att mörklägga eller lägga upp många spår genom att söndra för att hjälpa makten att mörklägga? Den 7:e frågan för dagen blir, vilka personer inom politiken eller polismilitär kan troligtvis känna till svaren på vad som har hänt Olof Palme 1986? Och framförallt, vad kan de här personerna veta? Och nästa fråga, fråga 8 för dagen. Vilket är viktigast?
Att veta vilka organisationer som ligger bakom mordet på Olof Palme, eller teatermordet, eller vilka som hållit i ett vapen mot Palme. En startpistol, en revolver eller något annat liknande vapen. Nästa fråga. Vilka vittnen anses trovärdiga respektive icke trovärdiga? Fråga 10 här. Är Palmemordet en mörkläggning? Och den absolut sista frågan denna nyårsafton blir givetvis: hur går vi vidare? Och sen får var och en några sekunder på sig att slutföra en form av summering av dagens samtal. Jag tänkte vi gör så här för ordningens skull. Den som är längst ner på bild i min bildruta här under inspelningen, det är Erik Fors. Och Erik Fors kommer att få börja svara på alla de här frågorna som vi nu har tagit upp, de här 11 frågorna. Och sen därefter blir det Jonas Xander som alltid kommer vara nummer 2. Och sen har vi agenten som är nummer 3 i varje frågestund här. Och sen har vi Leif Ljungqvist. Och därefter är det Henrik Martinger som är sist på bollen. Alltid under det här programmet ända fram till vi slutar. Funkar detta som en agenda? Det låter bra. Ja visst, det blir jättebra. Det låter trevligt. Det blir fint. Då ska vi börja med första frågan. Och Erik Fors är den som kommer att forma sitt svar. Och ungefär en minut per svar har vi för varje fråga så att inte vi behöver sitta här kanske i 7-8 timmar. Utan vi nöjer oss kanske med 2,5-3 timmar någonting. Hoppas det kan vara acceptabelt. Erik Fors. Hur ser man på att KGB hjälpt svenska politiker att fatta rätt beslut under Palmes politiska liv? Hur man kan förmoda det? Ja, det skulle vara väldigt konstigt om inte hade det. Om man tänker att KGBs budget i Sverige då var 85% desinformation och påverkan av politiker och journalister. Och 15% då spioneri och informationsinhämtning. Så 85% av budgeten och resurserna gick åt till att påverka. Och då påverkar man politiker. Om man ser på politiker, vad de har gjort. Allt ifrån att de har åkt till Kina för att delta i någon ceremoni. Alltså nu pratar vi 70, 80, 90-talet. När fortfarande var Sovjet och fortfarande att de åkte till Kina. Att de åkte till Polen och stannat där ett år. Det finns ju vissa politiker, riksdagspolitiker och lägre politiker också, men som har, ja, den här personen åkte till Warszawa och var där ett år och sen åkte han till Kina och sen, ja men det så här i efterhand så är det ju helt uppenbart att vad fan gjorde han där liksom? Ursäkta svordomen, men vad fan gjorde de där? Varför satt de inte i sitt tjänsterum och vände papper och gjorde sitt jobb? Vad gjorde de i Warszawa? Liksom. Och du menar på att det här har påverkat deras arbete här hemma? Ja. Att man har fått hjälp att tänka. Ja, och de här Andersson och Pierre Schori och alla de här. Jag ska inte nämna några namn, men det är så många politiker som har rest till Moskva så ofta, men 10 gånger. Vad har de gjort där 10 gånger? De har inte rest till USA 10 gånger. Eller Frankrike eller Spanien. Men Moskva har de rest till väldigt mycket. Varför det? Liksom? Och du menar på att detta skulle besidla framförallt socialdemokratiska regeringar i slutet på 60-talet, början på eller hela 70-talet och även fram tills att Olof Palme går bort 1986. Alltså, och kommer fram till inom program det här med proposition 1962-100. Där Olof Palme då har skrivit en deklaration där Sverige då ska stötta finansiellt då alla länder där det pågår en revolutionär kamp. Där Sovjet skickar ingenjörer och luftvärnskanoner och sånt där. Och Sverige skickar pengar och sjukhus och skor och vad det än är. Och sen så här 30 år senare efterhand då säger folk som är där på plats.
präster och läkare och sånt där och säger att ja, men allting gick ju till krig och soldater och det gick liksom inte till något. Det var inga barn och kvinnor som låg på de här fältsjukhusen utan det var soldater. Sverige finansierade liksom krig. Det Det var låter ju krig. fruktansvärt det du berättar. Ja, och de tjänstemännen på Sida och UD, de säger själva, men vi sa att men vi ger 3 miljoner till Angola. Ja, men vi vet inte vart de pengarna kommer från, vilka mellanhänder i Schweiz de gick via och vart de hamnade. Och sen åkte de på studiebesök till Nordvietnam. De hade finansierat något, vad var det, någon verkstad med Sida-pengar då. Och så åkte de dit på besök och då konstaterade de att det var bara ett plåtskjul och så var det liksom inga personer som jobbade där, utan det var bara ren lögn att pengarna hade gått till det de skulle ha gått till, utan pengarna var bara borta liksom. Och du Så menar på Sverige var Sovjets bankomat då. Sverige var Sovjets bankomat för Ja. olika politiska syften och sen så. Ja, precis. Och alla de här länderna vi har finansierat, alla de länderna som där pågick då Sovjetstödda kamper, de länderna är idag på listan, om man googlar då, eller ja, söker då, så är de på listan över kanske världens 30 fattigaste länder. Det här har vi länderna då som Sverige har stöttat, vi har pumpat in miljarder i 40 år och de är världens fattigaste länder. Så vi har liksom helt satsat på helt fel hästar. Detta har varit under Palmes tid. Vi ska gå över till Jonas Xander. Hur ser man att KGB hjälpt svenska politiker att fatta rätt beslut? Eller har man överhuvudtaget hjälpt till? Ja, det vet jag faktiskt inte. Men man kan ju tänka sig hypotetiskt ungefär att det då skulle finnas en slags ohelig allians mellan Socialdemokraterna och Sovjetstaterna, till exempel. För att exemplifiera då kan man ta som exempel tjänstemannaansvaret eller det så kallade ämbetsmannaansvaret som fanns i Sverige fram till ja, någon gång i början på 1976. 1974. 76. Ja, precis. Eller 76, okej. Ja, då tänker jag så här att tjänstemannaansvaret fyller ju den funktionen att man inte behöver byta tjänstemän bara för att man nödvändigtvis då byter regering eller styrande församling. Om man då säger så här att man har hjälpt att fatta rätt beslut. Alltså. Socialdemokraterna hade ju haft, 1976 hade de ju haft makten i 40 år kanske. Och det stod väl klart att det inte nödvändigtvis var så att de skulle fortsätta med det efter valet 76. Redan då 75 eller ännu tidigare 74 så skulle man ju då, om man är konspiratoriskt lagd, kunna se en koppling mellan att man snabbt och effektivt ville avskaffa tjänstemannaansvaret. Då. Skulle kunna vara så att man hade sina tjänstemän på myndigheterna och på verken och ute i regioner och kommuner. Och när man då såg att nej, kan komma att förlora valet, då ville man att dessa tjänstemän skulle kunna fortsätta sitt oförtrutna arbete enligt partiboken då. Det är en sån sak som skulle kunna orkestrerats ifrån Sovjet, till exempel. Men det är ett exempel, något mer konkret sådär, så kan jag inte komma på egentligen. Jag är inte tillräckligt insatt i de banden som fanns mellan Socialdemokraterna och Sovjet. Så jag kan inte göra några djupare analyser eller komma med några mer konkreta exempel och sådär. Däremot så, ja, jag tycker det är ett bra sätt att förklara det, hur man med hjälp av lagstiftning så att säga kan nedmontera demokratin egentligen. Nedmontera demokratin, säger Jonas. Vad säger agenten? Har du några synpunkter på KGB? Har de hjälpt Ja. svenska politiker att fatta så kallade rätt beslut? Ja, absolut. Och jag måste säga att jag håller med om båda ovanstående talare här till mer eller mindre 100%, va? Men man kan ju säga så här också, att man måste också nämna Östtyskland och Stasi naturligtvis. Och
Ska vi snacka Vänsterpartiet, då är det inte så mycket att diskutera. Jag menar, de hyllade diktaturerna i Östeuropa som att det var den nya socialismen, fast det egentligen inte var det minsta demokratier. Det var helt ofrivilligt. De tvingade Tjeckoslovakien, Ungern och Polen och andra länder in under, så att säga, Sovjetunionen. Då satt Vänsterpartiet och kallade det för nysocialism. Och det var festresor och dricka vodka bakom Berlinmuren i DDR med Stasi, och det var jättebra. Va? Så Vänsterpartiet är ju, de är ju helt klara. De samarbetade öppet med dem. Va? Och alla i mer eller mindre vänstergrupper, hela 68-rörelsen, samarbetade antingen med Kina eller Sovjet. Då. Och jag kan ju bekräfta, bara från mina föräldrar som var med i de här rörelserna, visserligen för väldigt länge sedan när de var väldigt unga, men det var ju regelbundna resor till Kina och annat. Och så kom de hem och berättade hur himla fantastiskt det var med Maos jordbruksreformer och annat. Så att det är ju självklart att det var ju 100%. Det är lite där det väger, som sagt, och det är ju Socialdemokraterna, hur långt in de här grupperna kom i Socialdemokraterna. Men om man tittar på de beslut som de fattar så är det ju väldigt, väldigt gynnande för Sovjetunionen. Man kallar det för neutralitet och nedrustning och fredszoner och allt det här. Men det är ju ren så militärstrategiska fördelar som man bara gav till Sovjet. Liksom. Så att det är ju naturligtvis så att man kan se varenda grej. Och sen att de... Jag är i den bemärkelsen med 68-vänstern och den påverkan, så är jag ganska konspiratoriskt lagd. Därför att kärnvapenkrig var inte alternativa, för det var ju terrorbalans och västvärlden hade ju bättre vapen. Och de kunde ju inte använda våld. Så då försökte de att göra revolutioner istället, då, att arbeta gruvorna och verken skulle göra uppror. Det gick inte heller. Och då går man in på plan C. Va? Då är det destabilisering istället som gäller rakt av. Och då sprider man ut vansinniga värderingar och propaganda så mycket det går, bara för att bryta ner det svenska västerländska samhället. Det är den, och det kan man ju se överallt. Alltså, det är ju SVT. Det var ju liksom smockat med kommunister. Och så det fanns i hela samhället överallt. Liksom. Men sen just Socialdemokraterna, det blir lite känsligare då, eftersom de hade ju den, så att säga, exekutiva makten. Va? Men där fanns det ju naturligtvis många. Men det är ju Bo Teutenberg och andra som kan vittna om det. Och även Olof Fronstedt, som var operativ chef på Säpo. Han vittnade ju om att de ville bryta med CIA, och så ville de ha koppla upp sig mot KGB rakt av. Och det är alltså uppgifter från Olof Fronstedt. Alltså. Så det var nära, alltså. Det var på väg över, mer eller mindre. Det var det sossarna ville. Bo Teutenberg har ju diskuterat mycket om KGB och liknande. I de intervjuer jag gör med honom kanske man kan höra lite mer om det här. Vi ska gå vidare till Leif Ljungqvist. Du som har Ja. varit vittne på Sveavägen och sett in mot Tunnelgatan den 28 februari 1986. Har du någon gång i livet blivit påverkad av någon, kanske från KGB eller liknande, att du ska hålla tyst om vad du vet? Nej, inte mer än att polisen skulle ju tysta mig vid olika konfrontationer och annat. Men det har jag inte fått. Jag har bara fått hot, det är klart. Det har jag fått utav Christer Petterssons bihang ifrån Sollentuna. Men för övrigt så har jag inte fått någon påstötning att jag skulle göra någonting annat. Nej. Så ingenting från östsidan alls. Nej, absolut inte. Ingenting. Har du Får jag fått några fråga då? påtryckningar av svenska politiker att hålla tyst? Nej, det har jag inte fått. Jag har Får bara jag stått fråga? för mina uppgifter. Bara mina uppgifter, vad jag har varit med om och så vidare. Vilka konfrontationer menar du som polisen har påverkat dig? En gång till. Vilka konfrontationer menar du, sa du, som polisen har påverkat dig, sa du? Vilka konfrontationer var det då? Jo, den första konfrontationen, det var ju med Gunnarsson. Och där kunde inte jag säga någonting, helt lugnt. Och så sen så när det var klart så sa jag, vilken ersättning får man för det här nu när jag ställt firman och tagit mig in till stan, missat försäljningen, mitt verksamhet. Ja, du får 30 kronor, sa jag. 30 kronor, och här står en advokat bredvid mig, det kostar 2500 spänn i timmen. Ta de 30 kronorna till kaffekassan, sa jag. Sen var det nästa konfrontation. Det var ju den som skedde då med Christer Pettersson. Och det har jag ju redogjort för flera gånger, men jag ska berätta det igen. Att jag vart alltså införd
i ett konfrontationsrum där man på video visade deltagare som ställdes upp. Där fanns det vissa personer som jag kände igen ifrån rekonstruktionen på Sveavägen. Men så kom Christer Pettersson upp i bilden, nummer 8 tror jag han hade. Och då vart jag tyst först och sen sa jag det att jag mår väldigt dåligt, sa jag. Därför att jag har svårt för att sitta kvar på stolen. Och det var ju så att jag vägde ju då min familj med 4 barn och hustru mot Palme och Christer Pettersson. Och jag visste då vid det tillfället inte om hur pass säker man ska vara när man pekar ut en person. Man kan ju vara procentuellt säker numera vad jag förstår. Men jag var inte säker, men jag kände en väldig olust som gjorde att jag mådde illa helt enkelt. Sen kör man om bandet en gång till för att de vill ha en kommentar ifrån mig. Men det var ju samma förlopp då, att jag mådde väldigt illa. Sen läser man upp brottsbalken för mig och säger till mig att du får inte säga någonting om vad du har varit med om i det här rummet. Inte ens till din egen fru, säger hon. Nej. Nu Så jag spårar vi kommer vidare hem ändå. och säger, förlåt. Får jag bara säga, just det här med att man spelar upp flera gånger. Du vet det som pratade om förut med mognande minnesbilder. Det Jo, de. om du matar hjärnan med samma flera gånger av en bild, då skapas det minnesbilder i huvudet. Det är så det funkar. Det är så man Jo, programmerar människor. Och tyvärr är så. då kan du mata någon med en bild av Christer Pettersson tills din minnesbild mognar av att det nog kanske var han. Förstår du vad jag menar? Det, Ja, det, men det, med all respekt så skulle det mycket väl kunna vara så, va? ja, men jag tror du är ute och cyklar där. Men tittar du på en vittnespsykolog, vad de har att säga, jag vet inte pass hur mycket du har på det, men man fylls ju utav en oro utav det trauma man har upplevt. Så det kan ju ligga någonting mycket i det att jag var nästan säker på att det var Christer Pettersson, men jag höll igen därför att jag levde under sådana omständigheter. Men sen går man då ute i Expressen och lämnar ut de här uppgifterna. Och då ringer Karin Svärd från SVT och säger och frågar mig, har du läst Expressen, Leif? Nej, det har jag inte. Jo, det står det att Skevamannen var snubblande nära att peka ut Christer Pettersson som mördare. Jag vet inte, men du har en annan syn på det här som vittne än vad jag har. Jag pratar om mognad, men det tycker du inte riktigt. Men det är ju sånt som går in i hjärnan och sen så, ja, jag förstår inte vad du menar riktigt, men jag tycker att det finns en mognad vad det gäller vittnesupplevelser som kommer fram mera klart istället för mitt, ja, det var Ja, men det vi var kan med väl säga så. person under rädsla och trauman får se samma sak om och om igen så kan jag garantera dig att det kommer att påverka. Det är så man gör när man påverkar. Alltså, jag tror vi säga gör att så jag här. tror Vi fullt ska på Leif. prata om KGB i första hand. Ja. Det är Jag tror egentligen det vi fullt ska på prata om Leif. här nu. Men ingen från KGB har varit på Leif Ljungqvist och försökt ändra hans vittnesmål någonstans, som jag har förstått det rätt. Nej, inte Nej. alls. Nej. Tack. Då gör vi som så. Henrik, Ja, vad och tror du om frågan är då, KGB? ja, har de hjälpt svenska politiker att fatta rätt beslut under Palmes politiska liv? Ja, jag tycker att det här är den svåraste frågan. Ja, den jag kan, jag vet inte är svar, men jag kan säga som så här att det är många som tror att, eller många, det finns de som tror att han var arbetat för KGB, han själv då, Olof Palme. Och Alf Enerström, doktor Enerström, han insåg ju att han arbetade för Sovjets målsättningar med Sverige ute i världen. Det gäller inte minst det generösa biståndet till undergrävande terrororganisationer som PLO då, då. Palme ska också ha mött i hemlighet den militära ryska underrättelsetjänstens män. Och det är en uppgift som kommer från Försvarsstabens operationsavdelning 5. Så att, och ja,
Och sen kan jag säga det att han har också spelat tennis med KGB-agenten Nikolaj Neyland och Harry Schein. Men frågan i sig tycker jag är svår, så jag lämnar det. Jag vill bara säga det, men att han närmar sig väst, eller vad heter det? Han närmar sig öst, det är mycket som tyder på det. Men frågan tycker jag var svår. Det är en svår fråga, säger Henrik Martel. Ja. Så bara flika in. Sen har vi det här med att Jan Myrdal hade nycklarna till hans lägenhet också. Det kan vi nämna i sammanhanget. Ja, just det. Och Jan Myrdal hade väl kopplingar till öst på något sätt, om jag har förstått allting rätt. Ja, han var ju kines. Alltså, han åkte ju till Kina regelbundet. Det kan jag bekräfta rätt av från källan. Han var ju med i SKPK5, eller kretsen så att säga, med Gnistan och Clarté och Folket i Bild och allt det här. Han var ju en stor person där. Och han hade ju regelbundna resor till Maos Kina. Det kan ju ha varit sättet för Palme att kommunicera med KGB, att den här Jan kom och hämtade brev. Och vattna blommorna, ja. Hämtade och lämnade brev, det kan ju ha varit en kommunikationsväg då. Ja, precis. Nej, men hans son vattnade blommorna hos Palme. Precis. Intressant. Och då kan inte Säpo-vakterna, Säpo kunde inte stoppa honom, utan det bara hände liksom. Ja. Ja, det är intressant. Vi ska även titta på den andra sidan här, och det är ju Stay Behind, en hemlig försvarsorganisation ifall vi blev anfallna av Sovjetunionen. Den byggdes upp efter andra världskriget, och man pratar ju om Stay Behind i Sverige med underorganisationer. Ni som har följt programmet med McLean, Dammegård och med agenten och oss andra här nu har kanske rätt bra minnesbilder av vad vi har pratat om. Men ni som sitter i den här panelen idag, har ni på något sätt någon idé om den här försvarsorganisationen Stay Behind finns kvar 2023 och 2024? Förmodligen i ett nytt namn eller liknande. Vi börjar med Erik Fors. Ja, det är ju vettigt att byta namn nästan varje år. Alltså, så att, de har säkert bytt namn 20 gånger sedan dess. Men jag kan tänka mig att det finns flera nivåer av Stay Behind fortfarande. Dels rent militär då, att vissa förband tränas i gerillakrigföring utan att ha någon civil koppling. Liksom. Sen tror jag att allting som jag har läst om motståndsrörelser och Maskirovka och en sovjetisk invasion av Sverige, så bedömer jag att det är totalt omöjligt att organisera en cell på 3 pers efter en invasion, utan det måste vara på plats innan en invasion. Då måste det finnas lager med kläder, mat, ficklampor, spadar, rep, minor, p-skott, liksom hela rubbet måste finnas i lager. Det måste finnas civila kläder i lager, därför att de här Stay Behind måste kunna slå till på natten och sen återvända direkt från attentatsplatsen, kanske till sina jobb på morgonen i civila kläder. Så det måste finnas liksom civila kläder, det måste finnas bilar, registreringsplåtar, allt måste finnas. Det går inte att göra någonting efterhand. Därför att historien visar att det finns ingen motståndsrörelse som har kunnat göra något mot en... Får jag fråga dig, Erik? Jag kom till att tänka på våra svenska mobiliseringsfråd. Kan de ha legat i händerna också och haft en möjlighet att använda sig av Stay Behind? Jag tror inte det. Därför att de är redan supprimerade, eller suppressed. De är redan... GRU och KGB känner redan till typ alla mobbförråd, så att... Jag tror Stay Behind hade vett att gräva ner saker i plastpåsar i bäckar i skogen, eller mura in det i gamla ruiner, eller jag har sagt i Italien, att de har hittat vapendepåer liksom med, och då är det inte italienska eller NATO-vapen, utan då är det gamla bössor från andra världskriget, och det är liksom hopsamlade vapensamlingar av revolvrar och grejer från andra världskriget och grejer, helt blandat. Så att det inte ska gå att spåra. Vi fortsätter med Jonas. Vad anser du om Stay Behind? Finns det en kvar 2023 i nytt namn eller ny skepnad?
Så vad jag vet om Stevie Hind på den tiden, om man säger så, under Olof Palmes tid och sådär, så, kunde det vara så att olika grupper egentligen samarbetade under en gemensam Stay Behind-flagg eller sådär. Ja, jag vet inte. Av naturliga skäl så är det ju ganska lite känt på de här grupperna. Vad lite kul däremot det här med containrar nedgrävda i bäckar. Jag stötte faktiskt på det en gång, nej inte jag, men jag fick berättat för mig att man har använt något som kallades för locktainers som kunde grävas ner på landsbygden eller i närheten av bondgårdar eller i bäckar där man kunde förvara papper och böcker och sådär. Men i alla fall den här då, så som förstås NATO-understödda eller NATO-styrda gruppen Stay Behind, nej den tror jag inte finns kvar idag i alla fall. Sen finns det väl andra grupper med olika syften som kan samarbeta eller så vidare. Men en sak som man har klart för sig det är ju att ingenting som sker i Sverige är ju hemligt, vare sig för Ryssland eller då på den tiden Sovjet eller för USA. Sverige har ju alltså alltid läckt som ett såll åt båda hållen. Så att hålla på med hemliga saker, vapenkasuner, vapenförråd och så här, och tro att man har haft det skyddat från öst eller västblocket, nej det är ingenting, för allt sånt har ju varit känt, det får man utgå ifrån i de här diskussionerna. Så frågan är då hur hemligt Stay Behind var egentligen. Jag vet inte. Vad säger agenten? Ja, jag skulle säga så här, alltså just Stay Behind som det såg ut, det har jag ingen aning om faktiskt om det finns kvar. Men man kan säga så här att det är en annan situation idag. Och underrättelsetjänster från olika länder är hela tiden närvarande och försöker göra grejer. Därför att de har inga, från framförallt diktaturer, men även jag menar, vi har ju spionage mellan västländer också. Till exempel så är ju amerikanerna väldigt intresserade av JAS till exempel av förklarliga skäl. Då finns det ju naturligtvis massor med olika sätt inom företag, näringsliv och allting för att skydda sig mot de här olika infiltrationsförsöken. Så det finns ju hela tiden, det är inte en gråskala att man säger så här, det här är ett medlemskap i den här organisationen som gör det här, utan det handlar om vilka personer som har ett syfte, om de är uppkopplade till ett nätverk. Så om man då har ett syfte att motverka diktatur och så är man uppkopplad till ett nätverk som jobbar för det, då kan det finnas olika metoder inom det. Så jag tror det är svårt att dra en sån knivskarp gräns och säga att liksom, det här är Stay Behind-gänget. Sen om det fanns idag, om det finns idag, det vet inte jag faktiskt om det finns just i den formen. Men att det finns människor som skulle vara beredda att gå i princip hur långt som helst för att skydda svensk demokrati med sitt liv som insats, det kan jag säga. Det finns många som skulle slåss till döden om det var risk för invasion i Sverige, oavsett om vi redan var ockuperade eller inte. Leif Ljungqvist, Stay Behind. Ja. Har du hört talas om den här organisationen tidigare? Aldrig, inte först nu. Ja, för ett tag sedan kan man säga. Det är bara att ja, man får ju lite uppvisningar från Claes Hedberg och så vidare. Han har ju inget gott öga mot Stay Behind. Och sen har ju sossarna en egen säkerhetsorganisation som har ställt till en massa trassel för honom med mordförsök mer eller mindre. Nej, Stay Behind känner jag inte till. Henrik Martin, ja. Stay behind. Ja, alltså officiellt vad jag vet så ska det avvecklas år 2000. Sen går det väl under namnet Gladio internationellt om jag inte missminner mig. Jag tror att Dammegård pratar ju mycket om det här. Jag har också en antal intervju du med McLean Dammegård när ni pratar om. För han har ju egen erfarenhet av det här. Dammegård och hans föräldrar då. Palmutredningen, de ska tydligen ha förhört Stay Behind om Palmemordet, men de fick inga riktiga svar. Sägs det. De ville inte prata, för där pratar man inte alls överhuvudtaget. Gunnar Wall, författaren, det är naturligtvis en mycket duktig och insatt författare, det måste jag ändå säga. Det kan jag inte säga annat, men jag och en del andra, det finns en grej som det verkar som att han städar undan det här med polisspåret och det har jag ingen förståelse för måste jag säga om jag har uppfattat det hela rätt. Han menar då att stay behind, nu börjar jag att jag inte kan prata. Det Stay är behind, nyårsafton, Henrik. ja nu börjar, stay behind, jag brukar säga så jag kan inte prata som vanligt men
Det är första gången jag säger nu då, men stay behind Jan. Alltså det är ju sabotage och likvideringsoperationer som utför dem, så att säga. Och det är fallskärmsjägare och allt möjligt. Då menar, jag tror att Gunnar Wall menar det, att det är de som ligger bakom. Men Postum Humanitas säger ju bland annat också, judokanal, att varför skulle de likvidera sin egen medlem för? Sen finns det de som säger att det skulle vara högerextrema, lite undre folket där skulle det finnas högerextrema. Sen fanns det någon som sa på 70-talet, någon hög chef där som dementerade att nej, det finns inte alls några högerextrema här. Men ja, om det finns kvar vet jag inte i alla fall, men det var lite info i alla fall. Jag frågade ju en gång Bo J. Teutenberg om Olof Palme var med på några av Ja. mötena med Stay Behind. Jag kommer bara ihåg att vi pratade om det. Sen vet jag inte om vi gjorde offentlighet av de här Jag förstår. uttalandena han har gjort. Eller, jag tror inte han Jag vill svarar så där tillägga. direkt på frågan heller. Ja. Jag vill Men du sa tillägga ju. en grej. Och jag... Ja, vad tänkte jag säga? Du nämnde ju också att Olof Palme skulle vara en medlem i Stay Behind. Ja, han var det tydligen. Och att man skulle se honom som ett hot då, för att de upptäckte att han var agent för KGB. Det skulle vara då motivet då för att mörda honom. Men ja, det här med Gunnar Wall, han ställde undan polisspåret, det tycker jag är lite konstigt. Men jag tänkte säga det, jag tror det är Teutenberg i den kretsen, du får rätta mig om jag har fel. Jag tror det är Teutenberg eller någon nära till honom som säger det, att nej, men Palme var inte KGB-agent, han var arbetare för CIA istället. Just det, Har ja. jag. Ja, just det. Och det är också intressant, så att det var liksom motsatta. Och det tar även Leif GW Persson upp i en artikel i Expressen 2013. Men efter den löpsedeln så bara blev det helt tyst. Sen sa inte GW Persson någonting om det där, att han var CIA-agent. Och Mårten sa det. Mårten Palm sa, nej, men det är nog inte så troligt. Själv, vad jag vet nu, tror inte jag heller att han var CIA-agent. Då är det hellre i så fall KGB. Men sen var det helt tyst om det där med CIA. Ja. Ja, alltså jag kan flika in där. Det är inte så klara gränser, alltså om man är liksom om man har den här agentstämpeln med 007 eller Ja, inte, du utan menar så. det kan vara att man kan kalla någon för agent uppenbarligen, va? Men det kan vara så att någon är informatör och lämnar information till underrättelsetjänst, och att Palme lämnade information till CIA, det är bekräftat. Han var Jaså? västorienterad från Okej. början. Han var västorienterad från Jaha. början. Ja, du vet Och mer. sen så gled han förmodligen över åt det andra hållet, va? Men Palme var ju med stor sannolikhet ganska västorienterad i grunden. Alltså, han har en sån familj och så. Och sen så händer det något annat på vägen. Men Ja, att att han Palme spårar var ur djupt då. inblandad i underrättelsetjänster, det var han definitivt. Alltså, Palmes mamma sa att han var väldigt vänsterorienterad och kommunistisk redan som 17-åring. Ja. Och sen som Ja. 20-åring så gjorde han en recension på det kommunistiska manifestet för en tidning. Och då är det, den recensionen är hyllar det kommunistiska manifestet. Så jag Ja. tror att Palme var i hjärtat kommunist och sökte sig mot Ja. KGB. Och redan 1949 när han blev socialdemokrat tror jag personligen att han redan var KGB-vänlig. Han kanske inte var enrollerad liksom som KGB-agent, men han var redan Sovjetvänlig 49 när han skrev in sig på Men Socialdemokraterna. i princip, men du har hört det här om de här studentlistorna från Tjeckien, va? Som han samlade in. Det ska Ja. han tydligen ha gjort, alltså. Jo, precis. CIA finansierade ju hans resor runt i världen som student, som ledare för studentkårerna. Ja. Så han lämnade information åt CIA, absolut. Det gjorde han. Men man kan ju vara dubbelagent. Han kanske hade hjärtat åt vänster ändå, fast han blev finansierad av CIA. Det Jag går ju vet livet i inte. vågor också. Jag En bara period kan förmodar. han ha varit med, men ja. Det kan mycket väl vara så. Det finns många som har erkänt mordet på Olof Palme. Det är över 100 personer som har erkänt mordet och en hel del har ringt och berättat att de har utfört det här. Ingen polis, vad jag vet, har sett de här erkännandena som trovärdiga. Men kan det finnas någon bland dem som har ringt in och berättat att de har gjort det här som det skulle kunna vara?
Vad tror ni i den här panelen? Över 100 personer har erkänt mordet på Olof Palme. Ingen av dem har blivit tagna på allvar. Erik Fors? Jag vet inte. Jag hörde när jag var liten, när jag var barn, då hörde jag att morsan kände någon som alla var rädda för, någon finne som skulle ha mördat Palme. Alltså det gick så mycket rykten. Alltså det, jag vet inte, men nej, Någon jag finne som hade mördat Olof Palme, sa du? ja, jag vet inte. Det var ju bara rykten som gick i, liksom, i förorterna, liksom, arbetarförorterna. Jag vet ju en målare som var uppe ute på Norrtullsgatan. Han berättade ju för mig att det var en finne som bodde i lägenheten där som var, ja, kanske inte verkade så jättesnäll kanske, men det hade visst hänt någonting. Jag har gjort en intervju med honom tidigare. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt alla detaljer. Men ja. Han var finne. Ja, jag vet. Jag kan inte svara på den frågan. Jag menar, det kan vara en ensam galning. Alltså, jag tror på Leif. Att, jag tror att han, Leif har sett Christer Pettersson. Sen om det var han som sköt Palme. Eller om det var någon som stod exakt bredvid. Det vet jag inte. Men jag har själv vittnat saker och när Leif berättar att jag känner att det var här, jag känner obehag, då känner jag igen det där. Man kan inte förklara varför, man bara vet att det är en person man har sett. Jag vet ju många som har bara, sagt det var något att jag tror på Leif. Sen vet jag inte om det kan vara lite förvirrande, det kan vara kaos, det kan vara flera, kanske stod två personer. Och en sköt och så råkade Christer Persson bara stå där. Han brukade hänga i de kvarteren. Ja, det var hans område. Ja, precis. Att jag kan inte säga... Jag måste ju säga att jag tror på Leif. Alltså. Men, ja, Leif har sett det han har sett. Så det finns ingenting att ta ifrån Leif. Jag tror på det han säger. Får jag fråga då? Vad ställer du dig, Leif, till de här 30 sekunder och alla de här? Att du kan ha sett Christer Pettersson, men att du inte såg honom skjuta. Att han var på platsen. Vad är din kommentar till det? En mailfråga. Ja, visst. Alltså, om du om du kan ha sett Christer Pettersson, men du inte sett honom skjuta. Skulle det kunna vara så att han stod på platsen, men att han egentligen inte var han? Det var ju bråkdelar av sekunder nästan efter att han avlossat skottet, för att han skjuter ju skottet när signalen går över till grönt och då vänder jag mitt huvud direkt dit. Det var därför jag ser till och med röken, och det finns ingen annan där än Christer Pettersson. Det finns ingen annan man som har kunnat avrätta Palme än Christer Pettersson. Därför att det är ju precis att jag ser det, så går ju röken upp. Så nära var jag då så jag såg röken, och precis in till det så såg jag honom. Så att det är ingen som helst tvekan. Menar du att skottet var i ryggen då också, eller? Såg du han skjuta i ryggen, eller såg du skjuta framifrån? Jag såg inte skottet, men jag hörde skottet. När jag tittar till vänster, då ser jag ju gärningsmannen stå där och titta på Lisbeth och så vidare. Och det var ju andra skottet jag såg. Inte det mördande skottet som gick 23:18. Utan det här var när ljussignalerna slog om till grönt. Då small det, och då tittade jag till vänster. Men då och då är jag bara rota efter skottet. Så måste ju Palme ha legat på marken. Ja, såg du i ryggen då? Ja, skjuten i ryggen. Palme låg på marken då. Ja, just det. Det gjorde han. Det var det andra skottet som gjorde att jag tittade in till vänster. Och då fick jag se hur han stod där och tittade på. Han hade ingen speciell brådska. Utan han stod där kvar en stund och sen så kollade han varför på Lisbeth. Varför står hon upp? Han sköt ju på henne. Men det gick ju bara en touch. Och okay, sen vände han sig långsamt runt. Och så den här älgande. All right, men Leif, såg du det andra skottet? Nej, jag har inte sett något vapen. Jag har inte sett några andra skott, men jag såg röken från andra skottet. Så men när du säger att han sköt honom när han låg ner, sa du? Nej, han sköt Lisbeth när Palme låg på backen. För han följde ju backen 23:18. Och sen när jag kom fram till grönljuset, då faller andra skottet. Och då ser jag röken gå därifrån. Då står det så här,
Palme ligger på marken när det andra skottet går. Palme ligger, okej. Så han skjuter först Palme i ryggen och sen Lisbeth Lisbeth i ryggen då alltså. Ja. Förlåt, nu var det det. Förlåt. Så han sköt både Lisbeth och Palme i ryggen som liksom så här pam, pam liksom efter varandra. Det var på det andra skottet som touchade hennes rygg och var lite märken på ryggen på henne. Ja. Men kan jag bara få inflika jättesnabbt? Alltså, vad jag vet så säger ju Hinsehäxan Lillemor Östlin att Christer, hennes vän, han var ju åtta där på Sveavägen på grund av knarkaffär. Han hade lite sina ställe där. Och enligt Christer själv, vad jag vet, så åkte han M22 till Sollentuna, vilket jag, ja, det behöver man ju för sig inte tro på. För han verkar inte vara någon ärlig person. Men sen har vi ju två personer som har sett honom ligga sovande på i ett tåg eller parkbänk. Jag kommer inte ihåg exakt. Två personer, en kyrkoherde. Och det behöver för sig inte betyda någonting. Men han var ju ofta på Svegan för knarkgrejer i rent Lillemor, i Hinsehäxan. Och det kan ju vara, 30 sekunder tar jag upp det, att Elisabeth kan ha sett Christer med att han vägrade hjälpa till. För hur mycket empati har en alkoholist och knarkare egentligen? Man vill bara gå därifrån. Så det kan vara att du såg honom i det ögonblicket. Att mördaren springer ifrån, Christer kommer och kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa? Nej, vad fan, man har ingen empati när man är en knarkare. Man bara går därifrån. Men jag vill bara inflika med det. Mm. Han vill inte vittna heller, va? Det från att... Man har fått det från att Elisabeth ber Christer Pettersson att hjälpa till. Jag förstår inte det, vad det kommer ifrån. Det kommer från 30 sekunder, men jag kan inte säga hur... Ja, men det är ju bara blaj. Det är bara jag blaj. Vet att 30 sekunder har fått mycket kritik. Ja, jag vet det. Mm. De håller på att konstruera filmer på alla möjliga sätt. Jo, jag vet det. Jo, jag sa inte att jag... Andra. Ja. Och det är bara lekstuga. Det är för att sälja så mycket som möjligt. Mycket av filmproduktionen. Det var så. Mycket av filmproduktionen handlar ju bara om att sälja. Och hitta på smaskiga historier. Jo. Men det jag menar, eftersom jag själv inte tror på Christer ett dugg. Och han har ju, så det är därför jag menar att det menar jag kan vara troligt. Eftersom jag inte tror på Christer. Sen har han blivit betalad TV3. Alltså flera tusen kronor för att ställa upp de här programmen med Aschberg. Så att han har ju velat, ja, kan det vara du, kan det vara jag, kan det vara jag. Men han har ju fått pengar för det. Så att jag tycker, och sen har man ju påverkat, man har ju bandinspelning från Uppdrag granskning 2018 visar att de säger, ja men du vet att belöningen är viktig och bla bla bla, sätt dit Pettersson. Och Roger Ö, heter han Östlund? Nu kommer jag inte ihåg. Är det Östlund? Ja, det är Östlund. Ja. Ja. Det var... Nej, Östlund är knackare. Nu, du får fortfarande styras. Ja, jag tänkte jag skulle göra det. Var... Jag tänkte vi var i det här nu. Vänta nu. Jag måste svara här. Därför att det var en känd journalist, mycket känd, rikskänd, som ville göra intervju med Christer Pettersson. Men han fick ingen kontakt med honom. Då gick han upp till Aschberg. Och så frågade han Aschberg. Hur ska jag få en intervju med Christer Pettersson? Ja, men det är bara att betala det, säger Aschberg. Vad då betala? Ja, han får en söt stål. Så får han gå ut och supa sina polare, sa han. Ja, men så kan man väl inte göra. Jo, så går det till, sa han. Och vi får in så mycket intäkter på programmen. Men vad säger de om skuldfrågan, säger han till Aschberg. Ja, men det är väl ingen människa som är insatt i det här som tvekar på att överhuvudtaget det är att det inte skulle vara Christer Pettersson som har mördat Palme, va? Så solklart såg de på det. Därför att han hade ju faktiskt ett skriftligt erkännande som han fick då via, vad heter han, Gert Fylking, ja. Och Gert bodde ihop med honom och så vidare. Och jag känner igen hans kroppsspråk på platsen. Och det pågår ju faktiskt forskning på att identifiera folk med kroppsspråket. Ja, jag har sett det att det pågår en på. Men jag kan inte bli fri från Christer Pettersson. Går inte. Han sitter där. Ja, du har sett och du har sett. Och samma sak med Hans Johansson, en taxichauffören. Vi var ju två stycken där då. Och så blir det en sån fruktansvärt röra utav allt detta där man
gå på Pelle Svensson och Tingström med bombmannen alltihop, så är saken klar. Och jag sa då åt Nylander när han sa att han skulle, när jag sa åt honom att gå inte ut med Engström, det är mycket bättre om han, Christer Petersson, slutar med att det är Christer Pettersson, men vi kan inte komma vidare därför att han nu är död. Det hade varit en snyggare avslutning. Det var intressant. Men då ska jag måste bara få säga en sak här angående... Vi börjar med agenten. Nej, men jag passar och väntar då. Mm. Jag har ordningen där. Hade vi Jonas någonting här då? Ja. Hade Jonas någon... Jag får säga en grej. Kort grej. Ja, det är... Eller? Nej, Mattinge, varsågod. Okej, var Henrik? Jag vill bara säga några korta ord. Christer Pettersson förklarar inte Dekorima-mannen. Det förklarar inte de här polismännen och walkie-talkie. Det förklarar inte busschauffören Lövgren som känner helt psykiskt förstörd efter att den här polismannen har psykat honom dagarna efter mord genom att åkt bussen med en poliskollega och åkt bussen med en kvinnlig poliskollega och tittat så här, tittat på blicken, säger någonting om att jag åkte med den här bussen mordnatten, så då jävlar den blicken. Den här busschauffören blev psykiskt förstörd. Polisen har försökt övertyga Lars Krantz att han inte var på teaterföreställningen den 28 andra utan dagen efter eller två dagar efter. De har försökt förstöra hans egen tro till det. De har förhört skådisen Kim A och sagt jo, Lars Krantz var här. Och de har sagt, polisen har försökt manipulera att han inte har varit den kvällen där och allting. Så att det är för mycket konstighet som gör att det kan inte vara Christer Pettersson i min egen hjärna. Det var det bara det. Ja, nej, men vi fortsätter här. Man kan inte ta bort pusselbitar, va? Det kan man inte hålla fullständigt med i, Martinger. Var var den bussen? Var var den bussen? Buss 43 stannade vid Stureplan, vid Eriksbergsplan, busstation. Och där går två människor på efter mordet. Och då känner de igen de här som polisman D och E. Tror jag att det var D och E. Eller var det E och F? D och E. Och efter det, några dagar efter, så sitter den här polismannen med hotfull blick mot busschauffören. Du har inte sett någonting. Du ska inte rapportera mig. Det var intressant. Och hans eget, ja, och hans eget alibi är inte bra. Och den ena polis, när de går på bussen, den ena försöker hindra. Nej, den ena går på bussen, den ena står och stirrar väldigt koncentrerad och han har en blå, gråblå väska i handen, en som civila poliser har sitt vapen i, och han ser, de ser nervösa ut som att de har gjort någonting. Och från mordplatsen till Eriksbergsplan busstation är 5-6 minuter att åka dit. Men det finns mycket kring det här egentligen. Det finns mycket mer kring den här busshistorien, men och vi ska ta upp den här busshistorien lite senare. Jag vill bara säga det. Vi ska göra det. Men första frågan var ju egentligen det som vi pratade om från början. Det är många som erkänt mordet på Olof Palme. Och ingen av dem har verkat vara trovärdiga. Jonas, har du några synpunkter på det? Ja, alltså på polisens hemsida står det faktiskt idag, jag tittade för lite stund sedan här, att ungefär 130 personer då har erkänt mordet. Men så står det faktiskt också att de efter utredning har kunnat avföras. Det hade varit intressant att veta vad det är för utredning. Precis. Alla de här personerna då som har erkänt palmord. Vad är det för utredningsinsatser som har företagits? Jag vet inte. Jag undrar också vad det är för utredningar. Ja, typ så. Vi fortsätter här, Leif. Har du någon gång hört att eller fått prata med någon som har erkänt mordet på Olof Palme utan att det är Christer Pettersson? Nej, då inte. Men sen man pratar om de andra ute i busschaufförer och annat nere i respekt. Det är inte jag som kan säga någonting om det. Jag var på mordplatsen. Mm. Och jag var mellan 10-15 meter ifrån när jag skott. När jag svängde runt där och Christer stod kvar på platsen. Du har sett Christer Pettersson. Du har sett Christer Pettersson. Jag anser att jag har upplevt honom på platsen. Mm. På grund av kroppsbyggnad och hur han kring sin klädnad.
och hans kroppsspråk som är väldigt avslöjande och avvikande mot vad andra människor har. Det kan man ju se en människa på 200 meters avstånd ibland som man känner han har det kroppsspråket. Och då vet man vem det är som kommer. Det har väl alla människor varit med om att man kan se på vilken som kommer med ett visst kroppsspråk. Det är ingen hemlighet. Du har ju det är inget nytt som jag har kommit på. Va? Du har ju dessutom avfärdat att vi har gjort en vittneskonfrontation mellan dig och David Fredin. Där du tittar på bilderna han springer. Och det är inte alls någonting som känns igen. Det är en annan författare som har skrivit att David Fredin, som kallas då för Jakob Tedelin, han påstår att han som är mördare. Och du har ju liksom sett den här mannen springa, David Fredin. Du säger ju själv också att det är inte han. Nej. Men du säger att det är Christer Pettersson, för du har sett honom springa. Ja, jag anser det. Men jag är ju ingen professor på kroppsspråk. Nej. Men som vanlig enkel människa så känner jag igen hans kroppsspråk från en videoupptagning som SVT har gjort. Och samma upplevelse gjorde Hans Johansson som är taxichaufför. Va? Och vi är så samspelta med vad jag har sett och så vidare. Jag kan bara redogöra för vad jag har sett och varit med om. Absolut. Men får jag fråga? Jag har inte forskat i någonting. Nej, får jag ställa en fråga då? Jag vet bara vad jag har varit med om. Mm. Ja. Så, i dina första förhör, nämnde du det här med älgande gångstil då i de första förhören? Var det klart från början eller kom det fram i senare förhör? Det första förhöret gjordes på lördagen när jag ringde in och anmälde att jag hade varit med om det här. Då grät jag därför att det brast för mig. Det var ett för stort trauma, va? Sen kommer det då ut två poliser. Det tog en halvtimme eller en timme för dem. Så kommer de ut till mitt företag. Och då säger jag till den här killen. Han var väldigt påstridig. Och skulle visa bilder för mig att jag skulle peka ut vem det var. Men ingenting stämde. Men den andra killen, han var liksom lite Sherlock Holmes. Han rökte pipa. Och då sa jag till de två, kom ihåg en sak, sa jag. Att den här killen hade ett väldigt avvikande kroppsspråk. Första förhöret, alltså dagen efter mordet på mitt företag, så sa jag det. Och när jag träffade honom sen några år efteråt när jag skulle på extra förhör så gick jag fram till honom. Kommer du ihåg vad jag sa om kroppsspråket? Ja, mycket väl, sa han. Men han är väl, jag vet inte, jag är gammal, jag är 80 år gammal. De flesta har ju dött. Men det gör vi även poliser. Men det sitter bara där. Mm. Jag ber om ursäkt. Men det sitter bara där. Henrik. Jag ber om ursäkt, Henrik. Men nej, jag ber lite på kollektionskurs. Men jag respekterar dig som en mycket Jag ska säga att det här är oerhört intressant. Men det jag menar är att du har sett honom. Men du har inte sett honom skjuta, va? Men han kan ha dykt upp väldigt snabbt efter Dekorimannens skott. Eller vem det nu är. Aldrig i livet. Men, det är bara men så varför säger ingen Borelius därifrån och jag har kört skottet och jag sitter rakt in när skottet har gått. Då kan det inte vara någon annan som har skjutit, för det är Christer som står där. Och jag ser hur han går runt och tittar, hur han sakta vänder sig runt och älgar in i gränden. Kom inte att snacka om det var någon annan på platsen. Det var Christer som men var solo. Men varför står en dekorimaman där som ingen Borelius säger, han är militärt, han ska göra någonting. Han ser ju det från bilen. Innan Pettersson då anländer. Varför står en dekoriman? Varför säger finska kvinnorna? De känner igen honom från Jimmy Märsta med en pistol och walkie-talkie. Vad skulle han göra där? Henrik, det är ingenting som Leif kan svara på här. Eftersom han har pekat ut. Jag vill bara ta upp det bara för att det finns andra omständigheter också. Förutom Pettersson, det är därför jag vill säga det. Det finns massor av omständigheter. Absolut, Henrik. Men fortsätt nu, vi ska prata om detta lite senare, så vi fortsätter här nu. Varför är det så många som har erkänt det här, men polisen har då valt att inte... De har sagt att de har lagt ner utredningar.
Agenten, har du några synpunkter på det? Nej, jag vet inte. Det är väl många människor som vill passa på att bli kända för någonting, liksom. Och då kan de väl erkänna någonting Du som säger inte så. är sant eller inte, liksom. Det är ju 130 personer, så det är 130 förklaringar, liksom. Men jag skulle säga en sak som jag kan flika in här. Nu byter jag spår igen här. Men det är det här med TV3 och Stenbecksfären. De var alltså fullständigt genominfiltrerade av SKP och KFML. Alltså hela det där gänget som satt på TV3 och alltså i Metro och alla de här Stenbecks mediainstitutioner, va? De kom från rakt av från 68 vänstern allihopa. Så det är Ja, väldigt precis. intressant att de sitter och säger att de är säkra på saker. Det ska man nog ta lite lugnt med, alltså, för att det. Ta det med en nypa salt. Ja, de har ju kommit rakt ur kommuniströrelserna rätt in i Stenbecksfären, liksom. Det kan jag Ja, bekräfta till precis. 100%. Vad anmodade att gå in på journalisthögskolan utav Palmes gäng. Ja, Ja, det kan det ha varit. Han som pekade ut David Fredin då, var fick han sin uppgift ifrån då? Någon kanske kan, eventuellt rysk kvinna som sa att hon var tjeckisk. Han Just det. erkänner ju själv, Jan Stoklas, han erkänner ju själv att han inte ens vet vad hon heter. Han bjöd in henne till Sverige och de satte på henne en mikrofon, en dold mikrofon, och så lurade de David Fredin att möta henne. Alltså det var jättekonstigt, och det luktar så mycket FSB och KGB, alltså det luktar så mycket. Varför har de intresse av att... Ja, de har ju... Tjeckien är ju då en bas där de arbetar idag mot NATO, där de sprider desinformation. Och de sprider desinformation som ska via omvägar nå det ryska folket. Så det ryska folket ska höra att men det var en högerextremist som sköt Palme. Eller det var en svensk polis som sköt Palme. Så Det är de lite kanske inte märkligt har att. någonting med Palme att göra, men de sprider ju desinformation via Jan Stoklassa som ska nå ryska folket. Det är helt uppenbart. Så det ska man ta. Jag fattar inte hur han kan bli publicerad. Nej, inte jag heller. Får jag säga en sak där också, Ja, absolut. angående den grejen som är himligt intressant. Det är ju den här hur han råkar hitta då, va? Just den här tjejen som fanns just i den staden där han tidigare själv hade varit diplomat. Ja. Varför var hon just där? Du Just pratar om Jan rakt. Stoklassan alltså. Ja, precis. Varför var hon just i den staden där han tidigare hade jobbat som svensk diplomat? Det sammanträffandet, med tanke på vilka secret friends hon har, och att det just är den staden, och att han själv har varit i, så att säga, internationella relationsområden själva. Det är ju sammanträffandet, FSB det han är har ju otroligt jobbat på en märkligt, alltså. ambassad, så FSB har väl en dossier om honom liksom sedan några. Ja, och sen har vi JAS-affären som han la sig innan också, långt innan. Så det är ju Och vi det. pratar fortfarande om Jan Stoklassen som har lagt sig i den här Ja, som har JAS-affären. pekat ut en oskyldig person, ja, för mer eller mindre inte pekat ut, men han har ju i kraftiga ordalag nämnt en person som han inte har bevis mot. Ja, det har han gjort. Och jag vet precis vem du menar. Jag tror de flesta av våra tittare vet vem du menar också. Vi ska gå vidare med Henrik här. Det är ju så många personer som har pekats ut som mördare av Olof Palme, eller rättare sagt, de har pekat ut sig själva. Kan detta vara någon påverkansoperation? Man har hjälpt en massa människor att ringa in för att säga att det är de som har gjort det. Och istället för att tro på Leif Ljungqvist som säger att det är Christer Pettersson. Finns det en rimlig möjlighet att det kan vara så? Vår fråga egentligen, tycker jag. Det var en svår fråga egentligen, om någon har påverkat så. Men det jag kan säga att det här, på den här frågan så har jag lite statistik här som vi har tidigare talat om. 10 000 har blivit förhörda i Palmemordet. 22 400 sett olika spår har undersökts. 788 olika vapen har testskjutits och 134 stycken har erkänt mordet. Och 29 av dem direkt till polisen. Det är väl egentligen, sen tycker jag var en svår fråga. Många har erkänt mordet. Ingen av dem har varit trovärdiga. Alla de utan har lagts ner. Leif Ljungqvist pekar på Christer Pettersson. Och han blev dömd i den första i tingsrätten dömdes han. Och i hovrätten blir han friad. Och då är det nämligen så att det finns ju många läger överhuvudtaget. Om vi ska gå in på nästa fråga. Varför har det blivit så många läger av det här?
Några pekar på teatermordet, många pekar då på att det här är ett mord, ett faktiskt mord. Varför har det blivit så här, Erik Fors? För att det är ett mysterium. Det är som en bok för Sherlock Holmes. Liksom. Det finns så mycket desinformation. Det var det jag tänkte när jag skrev min bok. Den här desinformationen från Hans Holmér. Alltså den här hemligstämplingen av obduktionsprotokollet. Det finns inga foton på avliden Palme som borde finnas. Söderström, polisen, första polisen på plats. Hans ord finns inte med i fuppen. Alltså det är så mycket oegentligheter. Vart man är till, varenda mening, varenda detalj, varenda siffra är fel på något sätt. Och det skulle väl inte ha varit så om det bara var någon pundare som råkade skjuta Palme på trottoaren. Nu säger inte jag emot Leif, men det verkar så orimligt på något sätt. Hela den här mörkläggningen. Det är så orimligt. Kennedy industrinivå mörkläggningen. Om du nu bara var någon tjomme på gatan som råkade skjuta honom. Alltså, det är någonting som inte stämmer. Någonting är det som inte stämmer, säger du, Erik. Ja, det är någonting som inte stämmer. Jonas, varför har det blivit två läger? Ja, först skulle jag väl säga alltså att den här mordutredningen är ju garanterat Sveriges mest genomlysta och kanske en av världens mest genomlysta mordutredningar. Och, man slås ju av, precis som Martin sa här, precis, att det är så mycket konstigheter att göra så. Eller det var Erik som sa det. Det är så mycket fatala misstag, så uppenbara misstag som görs hela tiden. Va? Det kan ju vara så att det inte är denna utredningen som sköttes så dåligt vid den tiden, utan att det är så här mordutredningar såg ut vid den tiden. Svensk polis levererade vad de kunde. Och de kanske inte gör det mycket bättre idag alltid. Alltså, det frias ju väldigt mycket mordåtalade personer än idag. Därmed inte sagt att jag tycker att det här, att det inte finns några konstigheter, för det gör det. Det finns en massa konstigheter. Men att det är inte alls självklart att polisen kunde så mycket bättre än så här vid den tiden, helt enkelt. Sen om teatermord eller inte då, den frågan liksom, att det är väl som samhället i stort egentligen. Saker och ting tenderar ju att polariseras över tid. Man kan ju se vissa kopplingar mellan teatermordsförespråkare och kanske politiska envist. Å andra sidan, de som mest aktivt bestrider eller ifrågasätter det här med teatermord, de kanske har en annan politisk hemvist eller livsåskådning eller vad man ska säga. För att, och ju mer man tjabbar om någonting, det spelar ingen roll om det är två som barn eller om det är två diplomater, två statsministrar, två journalister, vad du vill. När man sätter två personer mitt emot varandra som har olika åsikter, så tenderar man att dra åt varsitt håll. Ju mer man tjabbar, ju mer extrem och ju mer i ytterkant av sin åsikt lägger man ju sig. Så ju mer det här kommer fortsätta tugga på med teatermord versus vanligt mord, så kommer förespråkarna för respektive teori bli mer och mer övertygade och mer bestämda i sin upplevelse och sin bedömning av hur det faktiskt ligger till. Så skulle jag säga. Och det finns ju vissa potentater, kan vi säga, inom Palmemordet och Palmemordsutredningen i Sverige. De har sin fanbase och man sällar ju sig till den man från början liksom legitimerar så som expert. Vi pratade om någon av oss här sa, nämligen Gunnar Wall tidigare. Han har ju en ganska tydlig politisk hemvist, till exempel, som har pratat om stockklassa. Ja, man kan nog också ganska enkelt placera honom på vad han har för åsikter eller vad han har för värdegrund då, eller vad man ska säga. Så att man får nog titta lite runt omkring de här uttalandena, vad det egentligen är som kan ligga bakom. Det beror på helt enkelt hur mycket man litar på samhället, vilket förtroende man har för våra institutioner också. Det är inte helt enkelt att peka ut varför det är så polariserat, man säger. Men någonstans där tror jag att man kan ha
del av svaret i alla fall. Någonstans där har vi svaret. Agenten, vad har du för synpunkt på detta med två läger? Jag tror att det numera har jag ju läst på om det här teatermordet och jag tror att det är en del av mörkläggningen helt enkelt. Man försöker göra en foliehattisering bara och sprida ut en vansinnig grej för att få en förklaring till mörkläggningen. Och det här beror på att det blir problem med internet, va? Man kan kontrollera medier, men när internet kommer och fler börjar se den här videon när Hans Holmér säger att om det här kommer fram så kommer det skaka Sveriges grundvalar. Då fattar ju folk så här, shit, fan, det är en mörkläggning. Liksom. Wow, vad är det som händer? Och då får de sprida ut en alternativ vansinnig teori för att förvirra helt enkelt. Och det låter långsökt i början, men nu har jag börjat rota i den här teatermosterin och det finns för mycket kopplingar till de som har motiv att mörklägga mellan den här teorins uppkomst. Alltså, så att den kommer förmodligen rakt in från mörkläggningens hjärta. Och då är det ju sannolikt så att det kan ju vara så att Hans Liljesson trodde på det här själv. Det vet jag inte, det kan inte jag svara på. Men hans kopplingar i övrigt gör att det ser väldigt sannolikt ut att det skulle kunna vara en del av mörkläggningen. Leif, varför tror du att det finns två sidor av det här? De som tror att det är ett teatermord och de som, du har ju själv varit på plats och sett att någon skjuter på plats. Varför tror du att det finns två sidor av detta myntet? Nej, men det är inget ovanligt. Det växer ju fram en massa historier kring Kennedy också. Mm. Och folk har ju fantasi. Mm. Och folk får ju olika uppgifter från olika håll. Ja, då blir det olika tankegångar. Jag har ju borgernas polisspåret och så de är baseballlidare. Alltihop. Man gjorde fel att Holmér fick ta hand om utredningen. För att han var jurist. Han var ingen mordutredare. Och han skickade ut en av Sveriges främsta, Christer Hansén, från Palmerummet. De var ju jag tillsatt står av bara för vad Palme, jag har så sett. Det var ingen som kunde säga emot dem. Vad sa du? Hans Holmér var ju tillsatt av ledaren Olof Palme, så att det var ingen som kunde säga emot honom. Det fanns ingen som var högre än Palme, som var högre än Hans Holmér, som kunde Mm. säga åt honom att det här är inte ditt jobb. Det fanns ingen. Palme, det var väl Ingvar Carlsson överhuvudtaget som såg till så att man godkände Hans Holmér som den stora spaningsledaren. Jo, men han kunde inte säga emot Olof Palmes direktiv. Liksom. Han var ju bara en tjänsteman. En tjänsteman. Palme gav ju inte honom i direktiv att han skulle ta hand om hans mordutredning. Han var ju död då. Mm. Jo, han var ju det. Ingvar Carlsson menar. Hans Holmér satt ju där han satt. Och Hans Holmér hade sitt koppling till Stay Behind och IB. Hans Holmér var ju med i IB tillsammans med Gunnar Sträng och resten av gänget. Så Hans Holmér var väldigt högt uppsatt egentligen, mer än alla tror. Han var ju chef för Säpo. Han var ju Darth Vader. Hans Holmér var Darth Vader. Det fanns ingen som kunde ställa sig mot honom. För han hade varit chef för Säpo, han var hög inom IB, han var liksom en i gänget. Så att han tog befälet och det fanns ingen som kunde sätta något emot. Han tog han bort alla med kunskap. Slopade Precis. Rent. Här är jag som bestämmer. Precis. Och slängde ut hans gen också, va? Det är ju Precis. Så. Det gick Precis. Ju åt pipan alltihop. Ja. Vi ska fortsätta med Henrik Martin här. Varför har det blivit två läger? Nej, men jag tror så här är lite grann att ju mer åren går desto mer är det lätt att det blir lite mer fantasifulla vad heter det, teorier om mordet, tror jag. Att ju mer åren går då kan man det bli lite mer fantasi. Sen måste man komma ihåg att folk måste titta lite djupare i saker. Det är det också. Så ja, och som chefamannen säger också, Claes Hedberg verkar vara en väldigt fin människa, måste jag säga, på olika sätt. Men jag håller inte med om teaterteorin då. Sen sa Sander någonting om polisutredningar på den tiden och så vidare. Alltså jag menar ju det att polisen har rent ut sagt ljugit och inte velat utreda vissa spår i Palme. Och man vill inte se, vad heter det? Ölvebro vill inte ha någonting att göra med walkie-talkie-männen och polismännen och
Och allting, vi har ju ett exempel, till exempel, där, bara ett exempel jättekort, Ingrid på Drottninggatan som ser från sin balkong en bil med en walkie-talkie-man i, och där är det också backspegeln med vissa siffror som bara polismän hade på den tiden, och en väldigt konstig teknisk utrustning i baksätet. Sen åker han fort därifrån, och då säger ju Almblad och hans, vad heter det, presstalesman, Ingvar Eriksson senare: nej, men det var en väktare som vi kunde spåra upp som jobbade då. Ja, vi har lyckats bluffa, det var inte alls något konstigt med det där. Sen visade det sig att Borgnäs, som jobbade på något program som hette Kanalen för länge, länge sedan, då hade de spårat upp den här väktaren och sagt: jaha, var det du som var där? Då visade sig, då sa den här väktaren: nej, jag har inte haft någon walkie-talkie, jag har inte haft någon fast radio i bilen. Jag har ingen anledning att åka snabbt från platsen, hade inget speciellt i baksätet och inga siffror på backspegeln. Sen i det här programmet så säger inte de det till Almblad och hans presstalesman. För då säger ju presstalesmannen: ja, men vi har lyckats identifiera det här, bla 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 bla. Men Borgnäs då vet ju han att han har kollat upp det här, och då säger han det till honom: vi har kollat upp med väktaren själv att det här är, han säger att det inte var han. Och då säger Eriksson, tvingas backa, och han säger så här: jag bygger ju bara mitt uttalande på de uppgifter som jag fått då från den åklagare som är ansvarig för det här. Och vem är det då? Säger Borgnäs. Det är Jörgen Almblad. Jag var ju inte med vid det tillfället, så jag kan ju inte givetvis gå in på detaljer. Jag är ju helt anställd att bara lyssna på vad den ansvariga åklagaren uppger. Så det är flera sådana här grejer som gör att, och sen då Krantz då, att man har försökt manipulera när han åkte, hans tro när han åkte buss 43 och allt det här. Så att jag har ingen tilltro till det där. Du har ingen tilltro till det här, och detta är också anledningar till att det finns event, eller inte allt som sker här nu behöver ju inte innebära att det är just det här som leder till att det finns två läger, menar du då eller? Ja, nu spårade jag ur här och åkte. Nu vet jag inte. Men Usch. två läger Men tror du ja. är tiden också? Vi pratar tid. Det är fint, ja. Ju mer åren går, desto mer är det lättare att få fantasi. Och jag tror det här med Hedbergs grej, det var ju som då agenten har nämnt, det här med att det var ju han, Hans Williamson, som skrev den här boken då, som då Claes Hedberg förmodligen fick inspiration från. Och han var ju då, Liljesson var ju då ambassadör, nej, vad var han? Han var Han svenska jobbade på ambassadens, franska ambassaden han i jobbade under Paris. Carl Lidbom. Ja, just det, och han var, Tillsammans och med var det Carl efter att Lidbom. Lidbom, ja, Lidbom hade ju sagt det här, ja, det är bäst att det inte reds ut, och det är bäst att det inte, ja, det här. Så att det är klart att det läggs vi på, vi säger så här, om jag skriver en bok, då kanske Leif hakar på och skriver en annan bok. Sen blir det liksom mer och mer, så kanske det blir mer och mer fantasi. Alltså, sen säger jag, klart att det kan finnas sanning i teatermordet. Det är inte, absolut kan det finnas det. Jag har nästan lust att läsa om hans böcker. Jag har inte läst den andra boken ens, men det är det jag tror, att ju mer åren går, desto mer försvinner, ja, det är det jag vill säga. Ja. Så hade vi varit på 1986 nu så hade man, Ingen. för mig, förlåt? Då Så hade hade, ingen kommit upp med teater, nej. nej, då hade vi inte haft något teater, men då hade vi haft Leif Ljungqvist Ja, då fanns som inte hade internet, va? berättat att det här var Christer Så var det Pettersson. inte. Och ju längre tiden går, desto större sannolikhet för att man kommer Att det ifrån blir mer Leifs. fantasiaktig, en Hollywoodfilm, liksom. Okej. Men Leif, du får samtidigt, sista ordet innan vi går vidare. Ja. ja, jag tycker det är skandal att vi har högsta domstolen i Sverige som inte godkänner en resning på en statsminister. Jag tycker det är så skrämmande, som tror, för det hade kommit till mycket, mycket mera grejer för att gå in i resningen. Men det var avslag. Och vad har de då för ansvar på högsta domstolen, dessa individer som sitter där, pamparna? Jag tycker det är så dåligt utav det. Så det är skandal, alltså. Det är det största. Det hade fixat sig på högsta domstolen, då hade han blivit fälld. Jag är övertygad om det. Det är Jag är skandal, övertygad om det. säger Leif Ljungqvist. Det är en Det är stor skandal, skandal. ja. Det är det. Och då är det nämligen så att vi ska gå vidare och prata om det här med skandaler. Då har vi nästa fråga här i programmet. Och där har vi,
Jonas, du rökar cigarr allredan. Du har redan börjat nu fira lite nyår, så det ut som. Ja, det är ju snart 12 dags, så man får förbereda lite. Absolut. Smakar det gott? Absolut. Det smakar jättebra. Ja. Vet vi vad det är för sort du röker nu här, den här Havanna, eller vad är det för någonting? Det är faktiskt så tråkigt som Toscanello. Men, Toscanello? Ja, okay. Det var inte roligare än så. Det var inte roligare än så. Tråkigt. Är det någon annan här som röker cigarr på nyårsafton? Ja, jag kan säga som så här att under året har jag rökt lite cigariller, vilket inte jag borde gjort, men det är inte mycket alltså, men visst kan det vara trevligt, det kan det vara, men man får avgöra själv helt enkelt, men någon cigarill någon gång i månaden har jag gjort, men nu känner jag att ja, nu får jag nog, men visst är det trevligt, men till nyår, ja nu är snart 12-slaget, så jag kanske snart. Att jag tar fram, vi får se. Ja, det är snart, vi börjar höra raketer. Du är välkommen med cigarrerna. Jag vågar faktiskt inte ta någon cigarett eller cigarr. Jag har varit storrökare en gång i tiden och det räcker med att så är man fast, va? Och det är ungefär som säkerligen folk som har andra problem med drycker och sånt, det har jag hört talas om, det räcker med ett glas. För min del så räcker det här med en enda cigarett, sen är det jättejobbigt att sluta. Jag har provat så många gånger, så att nu har jag hållit upp i 20 år, så att nu får det räcka liksom. Ja, vi ska göra som så, grabbar. Vi ska fortsätta med nästa fråga, och nu har vi haft cigarrer i sändning och vi har pratat om hur många som kommer att lyckas med cigarrökning om en liten stund i alla fall, precis innan 12-slaget eller 12-slaget. Och vi vet också om att Erik kanske får gå ur sändning eventuellt, med tanke på att jag vet att din familj strax förmodligen vill ha in dig på en annan scen som har med nyårsfirande med familjen att göra. Så vi får se, vi har förvarnat i alla fall. Precis. Och nu är det så, en fråga som kan vara rätt svår att besvara, tror jag. Litar ni på medias rapportering av Palmemordet? Jag börjar med Erik Fors. Absolut inte. Jag litar inte på någon i det här. Därför att det är så mycket desinformation och det är så mycket... Sen jag känner ju flera journalister som jag litar på. Och journalister vill ju sälja en story som stämmer, naturligtvis. En individuell journalist. Men jag litar inte alls på en redaktion eller en liksom en media, ett mediehus skulle jag aldrig lita på. Därför att det är pengar som gäller och det är agendor och det är politik. Och det är inte någon man vill inte, nej, så att, nej, jag litar inte på medias rapportering av Palmemordet. Nej, absolut inte. Och då går vi över till Jonas. Litar du på medias rapportering av Palmemordet? Det korta svaret är naturligtvis nej på den frågan. Jag litar inte på medias rapportering av Palmemordet. Man kan såklart göra den frågan lite mer komplex. Enskilda journalister kan ha ett journalistiskt syfte. Likväl som man kan ha ett, liksom ett agendasättande eller politiskt syfte. Media styrs ju av pengar. Alltså. Statens media, statsmedia, den styrs via skattsedeln. De privata mediehusen styrs ju av finansbolag eller fondjättar eller vad du vill. Så att legenden om den helt fria, oberoende och opartiska medien, det är nog en legend. Jag tror inte på det. Det finns alltid mer eller mindre uttalade agendor som reglerar vad som släpps fram i media. Om vi tittar lite bakåt på 1986, SVT2 hade väl i och för sig varit med ett tag, men det var ju egentligen den medien som fanns, ettan och tvåan, Rapport och Aktuellt, och sen så fanns det något samhällsmagasin som Jan Guillou höll ungefär. Det var ju det som drog stora tittar på den tiden. På dagtid lyssnade man på de olika P4 lokalradiokanalerna och lyssnade på P1 liksom.
det var ju den medien som fanns, och sen så köptes det Aftonbladet på vägen hem. Så under 80-talet så hade ju media mandat på sanningen och kunde ju sälja in egentligen vad som helst. Det trodde ju folk på. Det är ju inte bara Palmemordet, utan det var ju så oavsett vad man avhandlade för ämne. Idag finns ju sociala medier och det finns ju intressegrupper och så här, vad som håller på med om man håller sig till Palmemordet då. Det är inte lika lätt för det man ibland kallar då mainstream media eller gammal media eller vad man vill. Det är inte lika lätt för dem att ha det absoluta mandatet på sanningen. Det finns ju alternativ idag. Men det gör ju inte att de stora mediehusen nödvändigtvis har blivit mer aktiva och mer journalistiskt etiska, om vi säger så, utan det är nog fortfarande pengarna som styr. Pengarna som styr. Ja, jag tror det. Jonas. Mm. Det intressanta här är ju, när vi övergår till agenten här, är så att journalisternas grundkoncept har alltid varit, eller enligt deras information redan på journalisthögskolan, har ju alltid varit eller ska vara att prata sanning. Pratar medierna sanning? Frågar jag agenten. Nej, alltså nästan alla olika kanaler har agendor och de har ansvariga utgivare och granskare och annat som tar bort saker som inte ska vara med och ändrar och sådär. Så det är väldigt hårt styrt. Sen finns det som sagt fria journalister som skriver saker som slinker igenom då och då, men den liksom, riktlinjen om vad de ska skriva om, den är ju klar från början. Och det har ju flera journalister vittnat om att de har fått instruktioner om. Så det går ju inte att lita på någon som skriver utifrån instruktioner om de inte skriver från sanningen. Det kan ju inte vara både och. Liksom. Och sen nice. Kan vi kolla Estonia-katastrofen. Det uppdateras ju hela tiden. När det här hålet kom fram, då blev det ju en helt ny berättelse. Och det var ju även stora mediekanaler som gick ut och ändrade sina berättelser och sådär. Så det är ju liksom, det är rätt uppenbart att det finns en styrning. Jag tror att det finns vissa saker, som sporten och kulturen och sådär, det kanske inte är styrt liksom. Men när det gäller de här tunga bitarna så finns det folk som kan blockera liksom. Det är jag övertygad om. Det här med sporten du säger, jag menar det finns ju alla möjligheter att betala sportsatleter och spelare pengar för att ändra resultaten under en match eller en tävling. Det samma borde väl gälla journalister? Eller vad säger du, Leif Ljungqvist? Jo, det är ju så att jag tror inte på journalister. Jag har själv blivit utsatt på det, man sätter några ord och det gör en hel sida av det. Va? Och de bygger till och drar ifrån. Sen ska vi inte glömma det att Palme på 60-talet då, han gjorde ju allt för att få in vänsterradikala människor på journalistskolan. Och det är väldigt intressant, du kan få i detalj redogjort utav Göran Skyttes bok. Han var ju med då själv i den här vänstersvängen, men han har ju en helt annan uppfattning. Men han redogör för hur det gick till, att det gäller att vrida allting till vänster. Och de här sitter nu alltså på media, i Sveriges Radio, TV och överallt. De sitter där som journalister som är skolade till att vara så mycket vänster som möjligt. Göran Skytte, en sanningssägande kille. Han fick ju stora journalistpriset också. Men han är intressant. Jag gillar Göran Skytte. Men jag tror inte på media. Mm. Och det är bara att gå in på Sveb TV och andra opolitiska kanaler, så får man ju höra vilka lögner de kommer med när den redig människa träder fram och berättar hur det är. Jag tror inte att allt som är sant som de säger. Så är det. Då kan man säga att Göran Skytte var ju en sån journalist som jag såg upp till när jag var liten. Mina föräldrar, kommer ihåg, hade honom i rutan på 70-talet. Och han har ett behagligt sätt att intervjua folk. Han låter folk prata till punkt. Ja, mycket intressant att lyssna på hans föredrag när han berättar om sitt liv. Ja, jag gillar Göran Skytte, men han är ju dålig nu kanske. Kommit i åldern också, men han har uträttat mycket, det måste jag säga. Han har avslöjat väldigt mycket också på hur man vänsterraggade i hela Sverige med Palmes order. Så var det. Jag har ju försökt att nå Göran Skytte, men
Jag har inte fått några svar än i alla fall. Vi ska säga, Henrik Martin, ja. Litar du på medias rapportering när det gäller Palmemordet? Nej, inte så mycket egentligen. Det är vissa saker man inte vill skriva om också. Det var ju till exempel då vittnet Jerker som hade sett den här polismannen på Kyrkogårdsgatan och som också var på buss 43. Sen. Han sa det till en tidning. Han ringde, nej men jag vill berätta för det. Men de blev rädda. De vill inte ta upp den här historien med polismannen som de hade sett. Det var för alldeles för känsligt. Sen har jag lite erfarenhet av media själv, kan jag säga. Min far Jerry Martinger då, fallet Martinger som jag har gått igenom i olika program där. Alltså man ska ju komma ihåg det, att media vill, de tidningar vill ju sälja. Mm. Och allt är ju inte sant som skrivs. Jag kommer ihåg när jag, som jag säger, del 5 i Martinger, när jag såg på ABC-nyheterna, då var det något inslag som handlade just om den här tilläggshistorien, misshandelshistorien. Han har inte misshandlat någon överhuvudtaget. Jag är vittne, två andra vittnen, men det är på bandupptagningen på det inslaget så var det som att nej, men han har misshandlat. Och folk skulle bara veta att han har inte gjort ett skit, i alla fall misshandeln då. Det är i alla fall det då. Och sen var det ju löpsedlar och han har gjort det ena och andra. Jag kunde ju se rakt igenom vad de ville med de där. Det var liksom folk lockas av det här korta, dramatiska. Sen kom man titta djupare, det var inte riktigt så. Sen finns det någon som heter Håkan S. Som tror jag har kontakt med Matte nu. Jag vet inte så mycket om det, men Håkan S då, som har tagit upp det här med Nacka. Han har tittat på det här med Nackamorden, Mattes fall. Det är väldigt intressant att det här med Nackamorden 2013, det är ingen som har tagit upp det som Mattes fall då. Nu kan inte jag säga att jag är någon expert på det. Mm. Men det är möjligt, det tar man inte ens upp. Och Håkan S tog kontakt med Christer Petersson, åklagare, och påtalade de här ljudfiler i Nackamordet i connection till Palmemordet. Och då sa media det att vi kollar på det här, men sen blev det ingenting i tidningen om det. Det är för alldeles för känsligt då. Bland annat då. Alldeles för känsligt. Men att folk styrs väldigt av media, det är lite sorg. Jag retar mig ganska mycket på det faktiskt. Utan jag känner en del folk som bara lever. Det är också en annan, helt annan diskussion i dagens smartphone-samhälle. Man bara lever, man har sett någon löpsedel hit och dit. Mm. Man tittar inte djupt på saker. Jaha, nu har den gjort botox. Eller nu, alltså, var finns de här intresset för de här lite allvarligare frågorna? Och så, det är många tyvärr idag som bara läser en lövsel och ser på någon jävla Let's Dance liksom. Nej, men jag litar inte på, nej, det har jag inte gjort, kan man väl säga, i stort sett nej. Om man tittar på program du berättade om, Let's Dance och liknande, jag tror inte det är någon större idé att mörklägga någonting för en Let's Dance, men det är kanske lite större chans från media att försöka vad ska man säga, söndra hela den här Palmemordskontexten. Först och främst i att eventuellt ha teatermord och sen ett riktigt mord. Men sen om man går i vidare i det här så kan man ju dela upp ett riktigt mord i olika teorier också. Och då kan man ju kanske se till att få in något spår som gör att man då tar bort andra spår. Om man nu på något sätt kan förmedla att förmedla en viss bild som kan vara fördelaktig för någon. Vem vet, jag inte. Ja. Men jag tänkte på det, Erik. Finns det författare som hjälper till med att lägga upp spår som är till för att plocka bort vad ska man säga, lampan från det riktiga spåret, eller de riktiga spåren, kan man väl säga. Vad säger du, Erik? Jag vet inte just författare, men jag kan tänka mig att det finns, jag tror personligen att det har någon stormakt att göra, Sovjet eller USA eller ja, kanske Sydafrika, om det nu inte var Christer Pettersson. Jag håller den dörren öppen också, men Sovjet, det finns på YouTube, Sovjet gjorde ju ett program om Palmemordet. Stasi gjorde en egen palmutredning. Och man
det är ju desinformation och propaganda. Det är ju vad det är. Så bevisligen finns det ju makter som har gjort propaganda och desinformation. Det finns det ju. Sen om svenska författare vet jag... Jag är helt övertygad om det. Jag vet ju inte så mycket om sånt, men Jan Stocklassas bok, sorry, men det luktar så mycket FSB. Och det är så här va, i Tjeckoslovakien och Slovakien, de här länderna, att det finns en väldigt stor del av befolkningen som vill gå tillbaka till Sovjetunionen. Förra presidenten i Tjeckien var ju Sovjet- och Putin-vänlig. Och då, jag kan tänka mig att i STB, då, den här tjeckiska underrättelsetjänsten, finns det många gamla rävar från KGB. Så jag tror att det finns makter inom underrättelsetjänst och journalism och befolkningar i Tjeckien och östländerna som arbetar för att påverka Palmemordsutredningen, ja, informationen kring Palmemordet till att peka ut högerextremister, poliser, baseballligan, den här von Birschan, sa, han är ju gammal KGB-agent. Jag menar, hallå, hur kan man ens lyssna på honom? Han säger att CIA bad mig skjuta Palme. Ska man tro en KGB-agent som säger att CIA försökte skjuta Palme? Det är klart att han säger det. Det är ju en del av desinformation. Man skyller ju på sin motståndare. Han vet väl inte vem som sköt Palme, men hans jobb är att motverka USA i alla lägen. Så att det är klart att jag tror makter försöker påverka opinionen och uppfattningen, narrativet liksom om Palmemordet. Sen vet jag inte vilka svenska författare, det har inte jag någon aning om. Men jag är övertygad om att det finns påverkan av narrativet. Jonas, hur ser det ut på det här nu med att det finns många spår? Finns det någon som drar nytta av att det finns många spår när det gäller mordet på Olof Palme? Säkert, men man kan säga att det läggs upp många spår och att det skulle kunna då möjligen vara, om man utgår från det här perspektivet, och så skulle det kunna vara en del i en välregisserad agenda då på något sätt för att mörklägga eller vad man vill. Så här. Och en välregisserad agenda, den är svår att bryta igenom ifall det är de stora aktörerna på respektive arena som sitter. Det finns egentligen bara en sak som är bättre än en välregisserad agenda. Det är ju en självspelande agenda. Det vill säga att det som har utrymme att komma ut och ge sin syn på saken. Om alla de parterna eller personerna tycker likadant, så behöver man egentligen inte ha någon mörk kraft eller dålig agenda. Utan då är det där självspelande piano. Och återigen, jag berörde lite tidigare någon fråga här vid att politik och pengar är ju det som spelar stor roll i media. Man tittar på författare. Idag är det kanske lite enklare. Man kan självpublicera och sådär. Men ska man ge ut böcker och ska man sälja mycket böcker och tjäna pengar på det, va? Så handlar det ju om kontakter. Och det är i grund och botten samma verksamheter, kan man säga. Alltså media och de som publicerar böcker sitter på olika sätt ihop och sådär. Så det behöver inte vara någon enskild mörk agenda som planerar och styr, utan det här är ju egentligen självspelande. Kommer du med ett manus till en bok och vill ge ut den, va? Om den sticker ut för mycket ifrån den rådande politiska värdegrunden, kan vi säga, vi använder det uttrycket. Kommer du med något som påstår någonting som inte stämmer in där, då är det nog väldigt svårt att få boken publicerad. Bara ett litet exempel kan man säga så att Lasse Larsson släppte en bok om Skandiamannen 2016 kanske, eller någonting sånt. Sen några år senare så och den boken var fantastiskt bra. Väldigt faktatung, välskriven, alltså en schysst bok liksom så här. Fick egentligen ingen uppmärksamhet alls. Sen gick det x antal år. Och sen så kom ju filtergrejen där med Skandiamannen då, va? Och fick otroligt mycket media. Orättvist. Vad sa du? Det är orättvist egentligen. Ja, precis. Du menar
Det tänker jag att det är nog så att Lasse Larsson var, han fanns inte i media, han fanns inte i den miljön Nej. där man publicerar varandra. Han kommer från en helt annan, han kommer från den verkliga världen. Ja. Ja, precis, ja, som Martin säger, det är orättvist. Men jag tycker det exemplifierar ganska bra hur det Ja, fungerar. exakt. Vad säger agenten? Finns det Ja. författare som ser till så att vi leds in på fel spår? Definitivt. Och det här tilltar med internet med fritt informationsflöde. För att så länge man kan kontrollera tidningar och tv och radio så har man en ganska stabil grund. Liksom då vet man att man har 99% av befolkningen på sin sida. De flesta som var sagt tidigare här, de kollar på Let's Dance och lyssnar på den medien som finns. Sen när internet och YouTube och Flashback och forum på sociala medier kommer och börjar liksom virra omkring och lägga pussel själva, då kan man inte tysta det längre lika lätt, va? Det försöker man dock göra nu tyvärr, men då slår man in på spår två helt enkelt och då börjar man sprida desinformation då, för att när man inte kan tysta då får man röra till och sprida ut vansinniga grejer då istället i den här fria medien så att säga. Det är den andra andningen i mörkläggningen så att säga som kommer med internet då. Jag tror att ungefär, jag skulle pippa på hälften av alla böcker ungefär, är beställningsjobb rakt av. Vad baserar du det på? Ja, att det är så vansinniga saker som lyfts fram och att man i vissa fall då så attackerar man vissa poliser och vissa vittnen väldigt hårt och idiotförklarar dem trots att det inte finns någon grund för att idiotförklara de poliserna och vittnena och försöker liksom ludda till, kompromissa med klockslag och liksom vrida till saker lite grann, lite lätt. Man ser att det finns inte riktigt grund för det som står i böckerna utan det handlar om att bara föra ut en liksom någon som ser trovärdigt ut men som egentligen är liksom tillsnurrat, va? Så det och det i sin tur då ytterligare hjälper ju till då, för då kan man ju sen kalla folk för foliehattar och klumpa ihop alla i en hög, va? Som en stor hög med konspirationsteoretiker som bara har fel och så kan alla andra skratta åt dem som inte tror på media. Så det är en strategi, det är jag övertygad om. Alltså. Sen vilka författare det är ju förtal att säga att de har gjort det, va? Men man kan tänka sig att vissa trodde väl kanske på det själva, men vissa visste att de spred ut falsk information. Sen vilka som var vilka, det får väl vara en att bedöma då. Leif, du och Olle Torje har ju skrivit en bok ihop. Ja. Och är det någon som har försökt påverka dig att inte skriva boken överhuvudtaget? Inte alls. Det var bara det att den där boken kom till när Petersen kom ut med felaktiga uppgifter. Då vart jag tänd här inne. Jag måste gå igenom vad jag var med om på den kvällen. Och då räknar jag ut det här 23:15. Och då kommer man fram till att mordögonblicket var 23:18. Det var ju en förlösning för att friställa Engström. Och på grund av det så skrev jag ner min berättelse. Och då sa Olle, jag har ett manus som jag ska också skriva, så vi lägger ihop det. Och så vart det här lilla boken med stort innehåll. Och det är ingen som har sagt att det här är blaj, utan snarare tvärtom tror de att det kan bli ett historiskt dokument för kommande generationer. Och han är ju ganska duktig, för att han har ju en 30-årig period som mordutredare och förhörsledare inom polisen. Vi är väldigt goda vänner, Olle och jag. Vi har god kontakt och vi ringer till varandra och så vidare. Jag respekterar honom. Han har en väldigt stor kunskap och går emot det som är fel. Det gör han. Men han har skrivit mycket om vapen och ammunition och hur det funkar. Att man kan inte hålla en Magnum 37-35, men jag kan inte de där, med en hand och träffa. Utan man måste hålla i båda händerna, därför att det är en sån fruktansvärt rekyl. Och smällen är oerhört bedövande. Så att det måste ju ta en stund innan man kan avlossa nästa skott. Och det var det gjorde, va? För han måste väl sansa sig, han mördaren, om det nu var ett sånt vapen. Jag vet ingenting. Jag har inte sett något vapen. Och lampan var ju släckt ovanför på mordplatsen också.
vid mordnatten. Sen lyste det senare på natten. Och varför det var så neddraget med ljus, det förstår jag inte. Ja, det jag kan bara hålla med dig om en sak här. Och det är att jag har ju skjutit med en Magnum 357. Först provade jag skjuta med en hand. Och det innebar bara att jag vid nästa skott var tvingad att hålla i vapnet med två händer. För att det är en kraftig rekyl. Jag håller med. Det skriver han om i den boken här. Att det går inte att få ett bra träffbild med en hand med en sånt vapen. För det är en kanon. Det är en kanon. Jag håller med om att det är en kanon. Och ljudet från smällen borde ha gjort Lisbeth Palme helt död. Kanske en lång stund. Och även mördaren. Mm. Har man inte hörselskydd i det sammanhanget så blir man ju nästan avtrubbad några sekunder. Och det Lisbeth Palme kunde både prata och lyssna på dig, för du pratar ju med Lisbeth. Vad sa du? Du pratar ju med Lisbeth på plats. Ja, visst gjorde jag det. Mm. Men hon skulle förmodligen inte ha hört dina frågor. Om detta hade varit en Magnum 357, för då hade hon bara stått och tittat på dig medan du pratade. Ja, det är möjligt. Ligger inte i mina tankar. Det fanns ju en revolver på den tiden. Det är ljuddämpare på den där. Men smällen var så hög så det var ingen ljuddämpare på vapnet, den saken är säker. Det var en väldigt kraftig smäll. Och jag sa det att det var en kraftig smäll, sa jag till min kompis Janne, att de skjuter av en sån kraftig smäll vid den här årstiden. Det finns väl ingenting att fira. Och så spelar det igen sen. Och vissa säger att det hörs som smällare. Så att... Det var Lisbeth som sa det. Ja, som smällare också. Så det låter ju inte så kraftigt. Erik först. Revolver 57 som användes då av hemvärnet, av armén, av tullen, av stay behind och alla möjliga. Den användes av Sovjet då sedan 100 år tillbaka, och den hade en ljuddämpare, så den tog ner från 160 decibel till 120 decibel ungefär. Så det var fortfarande en rejäl smäll. Mm. Men det ekade över hela kvarter. Maila mig din adress så ska jag skicka boken till dig. Ja, den vill jag jättegärna läsa. Ja. Eller har du fått den redan? Nej. Nej, jag vill gärna läsa den. Den lilla boken med stort innehåll. Leif. Ja. Nej, vi tar det sen, Leif. BTL.se. Vi ska inte dela ut adresser här så att folk kan skicka en massa extra information till dig som inte du ska ha. Bonus, det finns så mycket som vill skicka bonus. Men han får det gratis, de andra får betala, vet du. Ja, det är bra. Nej, men jag tänkte att din adress ska vi behålla för oss själva så att inte den läggs ut på nätet. Det blir mer hot då. Mm. Vi ska säga Henrik. Ja, alla de här spåren. Vad leder de här spåren till? Leder de till desinformation? Maskerovka? Ja, det finns nog författare som hjälper makten att utlägga. Ja, det är mitt korta svar. Och sen kan man undra om Leif G.W. Persson. Det är väldigt intressant att undra vad han vet egentligen. Han vet någon som allting vet om detta, tror jag. För jag pratar med polisinspektör. Erik Norell, han berättade för mig om olika saker, så sa han till mig att den som vet någonting här om alltihopa, det är Leif G.W. Persson, han vet allt. Och säger han någonting annat så är det inte det som är det riktiga svaret. Så han hjälper dem att utlägga helt enkelt? Det har jag inte sagt, men jag har inte sagt någonting annat heller. Att det kan, okej, jag förstår vad du menar, ja. Mm. Jag vet ingenting. Var det någon annan som sa någonting om GV? Det var agenten eller vem var det? Ja, jag kan säga saker. Jag har inte nämnt GVs namn. Det kommer jag inte göra nu mer än att jag fick frågan. Men man kan väl säga att han har ju kontakt med många inom SKP, KFML-sfären, och samtidigt har han kontakt med många inom polisen. Så han är ju en nyckelperson. Sen kan inte jag svara för vad Leif G.W. Persson på vilken... Vilka mer än att han är socialdemokrat, va? Och har sagt att han ska försvara sitt parti, att partiet alltid går före. Det har han ju sagt, va? Sen utöver det så kan inte jag riktigt bedöma. Han är ju väldigt svårbedömd
person. Men i vissa sammanhang tycker jag att han har hög trovärdighet. I vissa andra sammanhang så har han då kanske lite lägre trovärdighet. Och sen har han ju varit personligt inblandad i delar av upptakten till det som jag anser är bakgrundshistorien till palmmordet då. Med den så kallade Geijer-affären bland annat. Så att han har ju, måste ju rimligtvis ha en mycket, mycket, alltså en, det är en av de personerna som kan tänkas ha mest information av alla som jag kan tänka mig, som man vet namnet på. Så du menar att Leif G.W. Persson var en person som blev avklädd fullständigt av Olof Palme 1976? Det finns olika varianter på det där. Men Leif G.W. Persson är en mycket intelligent person som har varit inblandad i väldigt, väldigt mycket saker. Och sen i vilket syfte han har varit inblandad i det, det kan inte jag svara på. Han är lite av en gåta faktiskt i det sammanhanget. Men du menar att när det gäller rikets säkerhet, då är han mörkläggare? Är det det du Nej, alltså det blir svårt för mig att uttala mig om det här och nämna namn, men vi kan väl säga att Leif G.W. Persson har haft en del kompisar som har haft en del kompisar som kanske inte har värnat om rikets säkerhet så jättemycket, va? Men sen vet man inte vilket syfte Leif G.W. Persson har haft om kontakterna. Det kan ju, jag vet inte, man vet inte, man kan inte riktigt uttala sig om åt vilket håll han har jobbat, men däremot kan man ju se vilka kontakter och kopplingar han har. Ja, det skulle vara kul att få veta vad Leif G.W. Persson tycker om det vi pratar om nu. Så han kan ju säkert intervjupassar. Ja. Han svarar inte i det här programmet tillsammans med oss som har pratat om det här. Vi ska gå vidare. Vilka personer inom politiken eller polis, militär kan troligtvis känna till svaren på vad som hänt Olof Palme 1986? Och vad kan de veta? Vi börjar med Erik Fors. Säpo borde ju veta ganska mycket. Kanske inte, det beror på vem som utförde mordet, men de har sitt nätverk då, så att de borde ha snappat upp ut med allt eftersom tiden har gått, har de väl snappat upp mer och mer information, så att de pekade ju själva ut Sovjet. Och sen vet man inte om det är desinformation eller om det är information. Menar du att det var Walter Kega och Jan Berling som pekade ut, eller eventuellt skulle kunna peka ut Sovjet och KGB? Precis, det var en artikel i Expressen då, och det där de gick ut. Och det var det som fick mig att skriva min bok. Jag tänkte så här, tänk om det var Sovjet. Det är ingen som har forskat i det. Jag skriver en deckare om det. Hur kan det ha gått till? Vem gjorde det? Vem gav order? Varför? Och så läste jag böcker om kalla kriget och så här. Så att jag utforskade det spåret. Och kom fram till att ju mer jag läste, ju mer liksom klaffade. Det passade in i grupp Alfa då, Spetsnas elitsoldater då, som gör utför lönnmord och sabotage och desinformation. Grupp Alfa och grupp Vimpel, de är ännu högre. Liksom. De var specialiserade på att döda och tillfångata CIA-agenter och skydda. De var livvakter åt presidenter, och därför var de också kanske bra mördare på presidenter och statsministrar. Så allting passade in, och de hade revolver med ljuddämpare. De var uppträdde civilklätt utomlands. De var... Det fanns mönster som passade in. Så det var det som fick mig. Det var Kegö och den här Barling. Det var den artikeln i Expressen som fick mig att intressera mig för Sovjetspåret. Och sen, om det var CIA eller KGB, det vet inte jag. Eller Sydafrika. Men det finns saker som passar in liksom, på Sovjet. Jag kan bara berätta för dig också att den intervjun jag har gjort med Teutenberg. Ja. Pratar jag med honom om Walter Kega och Jan Berling också. Mer än så tänker jag inte säga. Så den intervjun kommer väl ut. Sen vet inte om det är desinformation, eller man vet ju aldrig liksom, i de där kretsarna. Mm. Dels är det ju ingen som skulle säga någonting på sin dödsbädd och säga att det var jag eller det var min kompis. Utan det är nog ingen som någonsin skulle erkänna någonting sådär. Så den informationen skulle aldrig komma fram. Om det inte är kanske någon... Olof Rånstedt eller någon som skulle skriva en bok och säga så här. Han kanske visste vem som sköt, men man kan inte lita på någonting egentligen från det här hållet. Jag vet ju också att Bertil Wedin som bodde på norra Cypern, han hade ju ett kassaskåp
Det kassaskåpet är det ingen som vet var det ligger någonstans. Han dog bara för ett eller två år sedan. Vad sa du, Henrik? Bara några år sedan, precis. Han dog bara för några år sedan. Och det kassaskåpet är det ingen som vet om någon har varit inne och tittat eller inte. Så att, kan vi tänka att det kanske finns någon tidsinställning, allting brinner upp in i kassaskåpet efter några år eller... Så kan det också vara. Ja, ni menar... Alternativt att han lade ut falsk information i ett kassaskåp och så hade han en riktig någon annanstans och spreddes så information det även efter. Så det kan vara falsk information i kassaskåpet. Ja. Precis. Det är roligt med den här världen, det måste jag säga. Där finns alla möjliga svar och alla möjliga vägar. Fysik, det är, man vet ingenting. vi ska fråga Jonas lite grann här också. Alla de här spåren, finns det författare som hjälper till? Nej, förlåt. Nej, precis. När vi pratar om vem som skulle kunna känna till... Ja, polis eller militär. Ja. Mer eller mindre, annan. Ja. Nej, jag tänker... Först är det lite kassaskåpet ner på Cypern vi pratar om. Så här. Någon som sitter inne på fakta kring mordet. Alltså jag tror inte att man sparade ett kassaskåp faktiskt. Så man, även om man har hittat och öppnat det där skåpet tror jag inte det skulle finnas så mycket matnyttigt här. Faktiskt, det är ju ett under att inte, det har gjorts ordentliga utredningar vad det gäller Verdin till exempel. I alla fall, det har inte gjort det vad vi vet, va? Men att någon sitter och trycker på avgörande bevisning känns avlägset faktiskt. Eller så. Ja, om någon kan veta det, nej, jag vet inte. Ingvar Carlsson kanske. Jag har ingen aning faktiskt. Det är jättesvårt att... Jag håller med vad det jag tänkte säga. Ja, det är svårt liksom och det är många som tror sig veta, men om någon som faktiskt vet allt. Det är nästa fråga. Ja. Jag kan ju bara säga när det gäller fallet med Katrin da Costa. Så hennes föräldrar fick aldrig vara med när de öppnade bankfacket här i centrala Stockholm. Utan det var två banktjänstemän och två poliser från... eller två poliser. Och sen nämner man för... Och då hade hon skrivit upp alla namn hon hade haft som kunder. Och det skulle ha funnits i det här kassaskåpet. Eller i bankfacket på den här banken i centrala Stockholm. När man öppnade det påstod polisen till föräldrarna att då var det helt tomt. Och jag tror inte riktigt på det. Sen får ju folk tro vad de vill. Det är bara en parentes kring det som Jonas han påpekade här nu alldeles precis. Har du några mer synpunkter, Jonas, på det? Nej, det är nog rätt bra där. Det är rätt bra där. Ja, som jag sa, skulle jag gissa på någon så hade jag sagt Ingvar Carlsson, bara för sakens skull. Men nej, jag har ingen känsla för att det skulle finnas någon som de facto faktiskt vet vad som har hänt. Jag har ingen känsla för vem det i så fall skulle kunna vara. Nej. Mm. Vad säger agenten? Ja, svaret på vem som är mördaren är svårt att veta. Men att alla underrättelsetjänster i världen var väldigt intresserade av att få klarhet i det här, det kan man utgå ifrån att de har lagt ner ett stort arbete på att få fatt på informationen. Sen så tror jag nog att det är bakgrunden till hela mordet och sådär, vad det var som föregick innan. Det måste ju nödvändigtvis Must och Säpo och KSI och alla de här, de måste ju haft det. Jag vet inte om de heter KSI då, men Säpo och Must måste ju haft bra koll på det här. Must, jag vet inte för som Must fanns då, skitsamma. Nej, det här är underrättelsetjänsten om vi säger så då, hade vad heter det, väldigt bra koll på det här i upptakten. Men däremot själva utförandet, det beror ju på vem som har gjort det. Någon underrättelsetjänst vet ju i alla fall hur det gick till. Eller någon form av militantgrupp, aktionsgrupp. Så någon har ju svaret. Men nej. Men Säpo vet bakgrunden till det. Det är jag övertygad om. Så långt kan man säga. Vad tror Leif då? Vad tror du om det här med att polis eller militär kan känna till? Eller inom politiken att någon kan känna till vad som hände där nere där du var den 28 februari 1986. Vem mer än dig skulle kunna känna till vad som hände där nere? Säpo. Är det så att inte de vet det, då har de inte skött sitt jobb. Och jag vet ju åtminstone en del inom Säpo anser att det är Christer Pettersson.
Och de har lämnat det bakom ryggen därför att de orkar inte med det här med olika utvecklingar. Så att jag tror ju Säpo har kommit fram till det att det var Christer Pettersson som gjorde det här. Sen så får det vara då punkt slut för min del. Men jag fick det svaret i alla fall när jag pratade med en av dem. Så du tror att Säpo har full koll på vad som har hänt där nere? Jag tror det. De är ju till för att vara säkerhetspoliser. Och de ska ju skydda oss. Och de bör ju vara informerade om vad som sker. Annars sköter de inte sitt jobb. Det tycker jag. De blev väldigt arga då när de pekade upp Skandiamannen då. Vänta lite, agenten först. Agenten först, sen Erik. Ja, men då måste ju Säpo blivit väldigt besvikna på polisen när de pekade ut Skandiamannen då. Med tanke på att de vet att det är Christer Pettersson. Ja, visst. Passus. Det är klart. Men det är min konflikt genom polisen då, vem det var. Då blir det en konflikt, definitivt. Erik? Ja. Men om de är infiltrerade, jag menar Bergling visste ju allt som Rusropen gjorde i 10 år. Nej, men hur infiltrerade var Säpo då? Jag menar, och kanske någon hindrade dem från att gå vidare. De kanske stoppade. Jag ger ju inte ett dugg för Bergling och Kegö. Kegö bodde i Vallentuna. Jag var verksam i Vallentuna. Jag tror jag till och med var hemma hos dem och fixade något golv eller något sånt där på den tiden när jag var aktiv. Då träffade jag hans fru. Och då tyckte hon, du har fel Leif, så är det inte. Men jag var ju på platsen, men Bergling låg ju hemma och sov när det hände. Sen bygger de upp en egen teori, så skaffar de sin lägenhet på Södermalm som en spån. Nej, det är lekstuga. Det är lekstuga. Henrik, dina åsikter om det här? Ja, och det är ju Ingvar Carlsson som jag misstänker vet väldigt mycket. Och du har ju sagt Thomas själv i flera tillfällen att när man frågar Ingvar om mordet, då minns han ingenting, har du sagt också. Det är många som har försökt intervjua honom, då minns han ingenting. Det är det jag refererar till. Och det gäller även, jag tror också även om Estonia-katastrofen, där tror jag också Ingvar vet mycket mer också. Sen naturligtvis spaningsledare Hansson med då, som är avliden nu, det tror jag absolut. Han berättade ju, eller vad säger jag, Ralf Dahlgren, chauffören till Hansson, till Hansson, det berättade för min far Jerry Martin då, att de hade åkt runt i Stockholm då, 7 minuter efter mordet, bara åkt förbi platsen och sen hände det konstiga grejer för Jerry och min far och så. Så att jag tror, sen kan man diskutera Kostum van Tuttle och Stay Behind och allt det här då, men jag är ju väldigt mycket just på polisspåret. Sen, vad tänkte jag säga mer? Jo, nej, men Ingvar Carlsson tycker jag är väldigt intressant. Sen, jag tänkte läsa en grej så här. Det är så här att bland de uppgifter som kommer in till Säpo angående Palmemordet så försvinner en hel del helt och hållet. Bland annat det som pekar mot Säpo själv. Generalsekreteraren i Civilförsvarsförbundet KG Beck får dagarna efter mordet info från en betrodd person i England som säger sig känna till upprinnelsen till mordet. Beck säger så här. Den bestod av samtal mellan svenska affärsmän och sydafrikanska säkerhetstjänsten. Och dessutom med någon inblandad ur svensk polisväsen då, vilket som jag misstänker. Observera inte svensk polis som helhet utan någon person från den svenska polisorganisationen. Intressant. Ja. Hade Leif någon synpunkt på det? Tyckte du viftade med handen där innan? Vem hade synpunkt? Leif hade ingenting där. Jag fråga en sak till bara. Så här. Ja. Det jag tror att man vill mörklägga från Säpos sida, det är ju Kosse van Tutte som blev ett fiasko. Va? Det är vad jag tror att det är stora motivationen från Säpos sida av mörkläggare. Och det är en annan intressant iakttagelse där. Det är ju de här männen som såg springande in i en bil, 3 stycken. Och sa att de skulle ju inte mörda honom, vad var det som hände, va? Som några vittnen hade hört sagt det. Så det innebär ju att det var något annat då. Istället för att mörda honom så kom det som en chock där att de skulle mörda honom. Så jag tror att de är väldigt intresserade av att mörklägga Kosse van Tutte-operationen. Det är rätt övertygad. Och det var alltså, Kosse van Tutte var en övervakningsoperation för att se om Palme var KGB-agent, eller hur? Det var jag starkt misstänker att det skulle eventuellt kunna varit.
Och men de här vittnena säger ju rakt ut att de skulle ju inte mörda honom och springer panikslagna in i en bil och åker därifrån. Och då var Kommer du ihåg vilken gata det var, eller? Kungsgatan tror jag var. Jag är inte säker, men det går ju lätt att kolla upp. Det är ju bara, det är en googlingbox. Och där fanns ju Gösta Söderström också. Och sen tillbaka till Erik Fors. Du hade någonting att säga här också. Ja, David Fredin sa ju det. Vi snackade i telefon och så spånade vi om Sovjetspåret. Mm. Och då sa han, nej, men tänk om Säpo övervakade då, inte Säpo officiellt, men alltså bekanta till tjänstemän som sprang runt med walkie-talkie. Bevakade Palme då just innan Moskvaresan för att se om man träffade någon underrättelseofficer och utbytte något brev eller någon sida för att ha till någon skiffer eller någonting. Men då måste det ju finnas fem starka killar som kan arrestera honom. Så det räcker ju inte bara se det. Man måste ju fota det. Man måste ju ta det på bar gärning. Och då kanske eftersom Säpo då och idag säkert var så infiltrerat av Sovjet, så kanske Sovjet fick nys om det och tänkte att Säpo försöker arrestera Palme. Vi måste skjuta honom. Han vet för mycket. Det var David Fredin som tänkte det. Han som själv blev anklagad av en författare till att ha mördat Eller Palme. Han blev anklagad själv av vem det nu var. Man vet inte ens vem det var. Mm. Kanske rysk säkerhetstjänst då. Ja, det är ju den ena av alternativa teorierna som jag ser. Alltså. Mm. Det där är en teori som jag också tycker håller. Det är antingen det eller så är det att de sket i att gripa han och sköt han istället. Någon av de två tror jag på. Precis. Det är två alltså scenarier som händer samtidigt. Ett scenario som handlar om att gripa Olof Palme för någonting. Och det andra scenariot är att göra sig av med honom. Två scenarier samtidigt samma kväll. Två olika operationer. Ja. Han skulle precis åka rätt till Moskva. Men han skulle precis åka till Moskva och prata om Östersjön och det här. Det var så att två operationer krockade liksom. Och Bo J. Teutenberg skulle ju följa med till Moskva med Olof Palme, vad det är tänkt från början. Nu blev det ingenting av det där. Han kanske också stod på någon dödslista. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Och sen är det ju så också att jag funderar lite grann kring vad är det som är viktigast egentligen? Det är han nästa fråga. Vad är det som är viktigast? Är det att veta vem som har skjutit Olof Palme? Eller om det är teatermord? Eller att veta vilken organisation som ligger bakom det som händer på Sveavägen, Tunnelgatan? Vi börjar med Erik. Jag bryr mig personligen inte om vem som sköt. Jag menar, det hände för så länge sedan. Om det var Christer Pettersson. Jag skulle vilja veta om det var Christer Pettersson. Eller om det var, eller om det var någon annan. Men i övrigt så är jag inte minst intresserad av vem det var. Jag skulle hellre vilja veta. Ja, men det var Sydafrika. Eller det var Chile. Eller det var någon terrorist. Eller det var vem som helst. Men om det skulle vara Christer Pettersson, fine. Det skulle vara jätteroligt. Och få, alltså roligt, men fel ord. Men det skulle vara intressant att höra det. Absolut. I övrigt så tror jag inte det är viktigt vem det var. Jonas, vad är viktigast? Anstiftaren är ju betydligt mer intressant egentligen än själva utföraren. Om det nu är två olika personer. Det förutsätter jag alltså att det finns en uppdragsgivare och en utförare. Men är det så är uppdragsgivaren betydligt mer intressant att få reda på om det skulle vara i så fall. Det tycker jag. Så egentligen är det oavsett vem som har varit där när jag har skitit så är det den som har så att säga, betalt uppdraget som är det som är mest intressant. Ja, det tycker jag. Det skulle vara mycket intressant att få reda på det, vem som är gärningsmannen i så fall. Och då skulle det kunna förklara liksom varför man gör sig av med Olof Palme. I så fall så skulle det nog kunna förklara en hel del, ja. Just. Vi går vidare till agenten. Ja, nej, men jag instämmer med ovanstående bara rakt av. Rakt av bara? Du håller med? Ja, det är anstiftaren som är intressant. Mm. Vad säger Leif? Vad är viktigast? Ja, att veta vem som har hållit i Volvo eller vilken organisation som har betalt? För min del så är det klart, va? Mm. Det är bara att det växer ut så väldigt mycket
nya blad på växten. Mm. Så att man tycker liksom att sanningen försvinner. Mm. Jag kan inte komma på någonting annat än att det var Christer Pettersson. Och sen hade vi då en åklagare som går ut och säger att det var Engström. Då fick ju jag spader, va? Mm. Det var då den här lilla skriften kom till och så vidare. Mm. Nej, jag vidhåller det tillsammans med Hans Johansson. Vi var ju trots allt först på platsen. Och att det var Christer Pettersson som var där. Vi har gjort samma känslomässiga och synmässiga upplevelser på platsen. Mm. Och ja, det här är ju en förfärligt tråkig historia. Mm. Därför att det inte varit resning i högsta domstolen. Och det är, som jag betecknar, vara en skandal när Sveriges statsminister har blivit mördad och det inte prövas i högsta instans. Det är slutpunkt för mig. Tack så mycket, Thomas. Du är en stjärna. Jag måste säga att jag är stolt över att få lov att träffa dig också, Leif, som berättar din historia och vad du har sett. Ja. Vi ska gå vidare till Henrik. Om jo, du får... naturligtvis. Ja. Eller vad är viktigast? Jo, naturligtvis så är ju orsaken bakom intressantast, men det andra kommer inte far behind, alltså vem som, det fascinerar mig lite mer och mer ändå vem som sköt, och när man tänker på Lars J där uppe i Taps och vände sig om, och vi har Dekorima-mannen och jag som också har träffat Mr. A själv, och Mr. A då, den här polisen som jag pratat lite om, det behöver inte vara alls just utförande av ord, men det har jag inte sagt, det kan vara det också, men jag uttalar mig inte om det, men han kanske var på plats. Så fascination kring det och just mycket kring Mr. A är väldigt intressant, måste jag säga. Och inte bara det, utan det är också då på buss 43 och där jag tycker det är egentligen mer intressant. Men av en Dekorima-man så har vi, va? Men så att ja, det fascinerar mig vem det är som har skjutit faktiskt mer och mer, och vi har de här konstiga breven från Mr. A till Lars Svensson och så. Det är också lite konstigt, vilket jag inte tror att det är Mr. A då, och det har vi pratat med Martin Edel 5, men ja, orsaken såklart är det, men vi människor är också väldigt nyfikna, så att ja, jag vill se ansiktet på den som sköt, det måste jag säga. Det vill jag. Mm, mm. Ja. Vi ska gå vidare, tack Henrik. Nu kommer en väldigt viktig fråga här. Finns det några vittnen som är trovärdiga, och finns det några vittnen som inte är trovärdiga? Vi börjar med Erik Fors. Ah, den där Leif. Nej, men ja, Leif är ju väldigt trovärdig. Jag säger att jag tror på honom. Därför att han är trovärdig. Sen Leif Jeppsson verkar trovärdig. Men han sa ju Lars Jeppsson. Lars Jeppsson, han sa nyligen då att han inte kunde utesluta att det inte var två olika personer han hade sett. Alltså att han kanske såg Christer Pettersson springa upp för trappan. Men han var inte säker på, han såg väl inte själva mordet. Jag tror han pekade ut Skandiamannen inför mig, alltså som den som var mer troligast. Ja, men man skjuter inte statsminister och stannar kvar på mordplatsen och så blir man inte igenkänd. Så det kan inte vara Stig Engström. Mm. Det är helt omöjligt. Då lutar du kanske med Christer Pettersson. Det är så surrealistiskt att man skjuter någon. Så står man kvar på platsen och surrar med polisen och personer. Och så. Nej, det går liksom inte. Sen gängskjutning idag. Det var någon som blev skjuten i Södertälje. Och så var det en kille som stod där och pratade med polisen och vittnen. Och så var det mördaren. Nej, det går inte. Det är helt omöjligt. Nej. Det är helt omöjligt, säger Erik. Vad säger Jonas? Brevamannen är ett trovärdigt vittne. Mm. Inte minst på grund av sin person i allmänhet. Brevamannen gör ju intryck av att vara en ganska vanlig man någonstans i grund och botten. Och de vittnena ska man vara extra rädda om i sådana här sammanhang, tycker jag. Sen finns det finns ju lite roliga saker här om man börjar titta på vittnena och på platsen varande och på platsen nära varande.
Och det finns en, någon som ibland brukar så här, sjuksyster och så vidare där, som har skrivit någon bok och så där. Där tycker jag det svajar lite. Men annars så det är svårt att säga. Det är ju ingen som, det är ju egentligen inget vittne som gör gällande att sitta inne på den absoluta sanningen i skottögonblicket. Ljungqvist är ju den som är närmst till handa där, men det finns ju ingen som säger sig ha sett hela förloppet på ett sådant sätt att det är ett klickligt vittne. Ja. Vi kommer strax till dig, Leif. Ja, men vi har ju gått igenom det här. Och just att jag pratar om skottögonblicket, där finns det ju inget vittne. Alltså. Sen så, jag ifrågasätter inte alls uppgifterna. Alltså som jag sa, Schewamannen är ett mycket trovärdigt vittne. Det tycker jag, det finns ingen anledning att ifrågasätta någonting av det som sägs. Men just att det finns inget sådant vittne som skulle vara så 100% som till exempel stått en stund, sett skeendena före, under och efter. Så här, man sett delar av det här, menar du, Per? Ja, men det är ju så. Och sen så det finns liksom ingen som kan likställas med en övervakningskamera som hade filmat platsen under tiden. Eller så finns det det. Och ja. Så menar man, Per, att det här är en slags... jag vet inte vad, jag hörde talas om det här för ett tag sedan, att man har haft kameror någonstans i anslutning till Sveavägen, Tunngatan, att man visar dem en gång om året. Jag hörde det från någon här, bara att man sitter och tittar på de här bilderna en gång om året, men det är ingenting som har kommit till polisens vetskap, eller så vet de om det ändå. Jag har aldrig varit med på en sån sammanslutning där man har fått se de här filmerna heller, så jag vet inte. Jag vet inte heller, men att det är svårt att avgöra, utan nej, men jag... Det mest tydliga vittnet hittills är ju Schewamannen, bättre än så blir det inte. Han är ju på plats. Av det som finns. Mm. Och han är ju, nej, alltså, han har sin bil där, han tittar in mot Sveavägen, Tunnelgatan, och mer närmare än så kan man inte komma. Sen har vi då Lars Jeppsson lite längre in som tittar på en person som springer upp för trapporna upp till Malmskillnadsgatan, och sen försvinner ner mot David Bagares gata. Vi ska gå vidare, Jonas. Supertack för din analys. Och sen kommer strax Leif Ljungqvist in, men först är det agenten. Vad sitter du på för analys? Ja, angående vittnen så kan man väl säga att de som har ändrat sitt vittnesmål, som inte har hållit samma linje, det går att se ganska tydligt vilka de är. De tappar ju naturligtvis trovärdighet om man säger en sak först och sen sak en annan grej, va? Då blir det mindre sannolikt att de vittnena stämmer, medan de som håller samma linje hela tiden blir naturligtvis mer trovärdiga. Det kan man säga är väl genomgående. Sen jag var ju inte där så jag kan inte säga vad som gjordes och inte. Men man kan analysera utifrån det att de som har hållit fast vid exakt samma story hela tiden, de är mest trovärdiga. Mm. Ja, absolut. Angående, vi har ju Leif Ljungqvist med oss här. Mm. Är du med, Leif? Lyssnar du? Hur är det med mig? Ja, är du med, frågar jag. Har du ja. Godkände du ditt första förhörsprotokoll? Man brukar ju, under ett förhör så läser man ju upp protokollet och sen godkänner man det efteråt. Eftersom du är så väldigt noga med det första man säger, så ska du läsa det som jag sa till poliserna som kom ut dagen efter på mitt företag. Där är det som du anser vara riktigt. Men sen är det en mognadsprocess i vad man har varit med om. Och då kommer det fram olika saker. Så att, vad frågeställningen sa du? Frågan är om det första förhörsprotokollet med dig, om du vidhåller det, om du godkänner det som står där, eller om du anser att det står fel där. Första mars, det förhörsprotokoll som finns då, godkänner du det förhörsprotokollet som står där? Har du godkänt och sagt så här, ja, det som står här, det är det jag vet, det är det jag minns. Och det har du, eller var det, anser du att det står fel i det förhörsprotokollet? Nu har det gått 38 år sedan.
Och jag sitter inte och läser mina protokoll. Men jag säger bara att om du kan läsa det om rörelse och kroppsspråket från det första förhöret som skedde dagen efter mordet på mitt företag, där så står det då uttryckligen att han hade ett avvikande kroppsspråk. Okej, det är från första mars alltså. Som jag bygger, det är det som jag bygger min bild på, att det stämmer med Christer Pettersson. Var det två förhör första mars eller var det bara ett förhör? Det var ett. Ett förhör. Och sen var jag kallad till polisen. Sen har jag varit på hypnos två gånger. Jag har haft hot ifrån Christer Pettersson. Och varför ska de hota mig om inte de har delaktighet i vad han har gjort för någonting? Det är så mycket som... Ja, för att han är utpekad så blir han ju naturligtvis arg för det. Det är väl inte så märkligt i och för sig, va? Men och att han var där ändå. Att han var där ändå, men han var inte mördad. Han gick där ändå liksom, så han... Ja. Vi ska låta Leif prata men klart. Menar att det finns alltså ett förhörsprotokoll från första mars gjort, och det har du godkänt, och där i det förhörsprotokollet så står det att det var ett speciellt rörelsemönster. Är det rätt uppfattat? En speciell... I det förhörsprotokoll som du har godkänt från första mars så står det att det är ett speciellt rörelsemönster. Det har du godkänt. Du sa då att det var ett speciellt, och det har du godkänt i förhörsprotokollet. För då kan vi kolla det förhörsprotokollet och då får vi svaret. De skriver ju vad de vill skriva, men jag har aldrig skriftligt godkänt något protokoll överhuvudtaget som polisen har haft med mina förhör. Jag har inte gjort förhör en förfärlig massa gånger. Men jag skulle vilja tillägga det. När det gäller högsta domstol, hovrätten. Om hovrätten hade fått veta att jag levde under hot, du ska ingenting och så vidare när man läser upp det här. Men jag var ju tvungen att dölja en del grejer för min familj. Men hade de fått veta på hovrätten att jag var ett hotat vittne, då kanske de hade behandlat det här på ett helt annat sätt. Okay. Och det kanske hade blivit fällande dom. Det är sista spiken i kistan liksom, som inte blev riktigt satt. Jag har en viss insyn i förhör innan vi går vidare. Ja. Det är ju så också att när jag pratade med killen som hade hittat den här revolvern på Markvardsgatan, så sa han att polisen skriver inte exakt det som har hänt. Nej, han ändrade sig själv sen ändå vad han sa sen var i fall, va? Så det var ju praktiskt. Men alltså, i ett förhör så funkar det ofta så att man gör ett förhör och sen så läser man igenom förhörsprotokollet och så säger man så här: har jag uppfattat det här rätt enligt vittnet? Har jag skrivit ner rätt här vad som står? Och då säger den som har lämnat vittnesmålet så här: ja, jo, men det här stämmer med min berättelse. Så att man ska gå igenom och så att man inte har skrivit upp felaktiga uppgifter. Om det då inte är så att man medvetet vill förändra de här uppgifterna, och då kanske man inte har gjort det. Men det är därför jag frågar i ditt fall, det första förhörsprotokollet från första mars direkt efter mordet, om du har godkänt det förhörsprotokollet och menar att det är riktigt eller inte. Det skrev de ut utan att läsa upp det för mig, därför att det tog dem upp på band på mitt företag. Jag kan inte skriva under och godkänna ett band som jag inte har lyssnat på. Okay. Förstår du? Kan du på något sätt vidimera det här med kroppsspråket från första förhöret? Vidimera, men det står ju kan första du, förhöret. Kan du, det, gör, det står det i ditt första förhörsprotokoll, att det var ett älgande gångstil. Okay. Ett avvikande kroppsspråk. Ja, ja, men då kanske stämmer det. Alltså jag säger bara, jag vill bara kontrollera om du sa det från början eller inte. Ja, det är det som är så kraftigt i det här sammanhanget. Att det var han som jag gick träffade då flera år efteråt på polishuset, så gick jag fram till honom och så sa, det var han Sherlock Holmes med pipan, vet du. Och då sa jag, kommer du ihåg vad jag sa när ni var ute hos mig vid första förhöret om kroppsspråket? Ja, minns det mycket väl, sa han. Så att det är dubbelt bekräftat. Ja, men då skulle de ha missat att skriva ner det om det inte finns i protokollet alltså. Finns det inte i protokollet? Om det inte finns, men vi kan kolla upp det. Det går ja, men lätt om att kolla. Det inte finns,
Jag har inte läst en protokoll, för jag har inte gjort sett en protokoll på det. Jag spelade dem in på band vad jag hade att säga när de kom ut i mitt företag. Okej. Okay. Ja, ja. Men det är viktigt att gå igenom de uppgifterna så att man kan kolla. För att det måste, men om man nu har den frågan att vi ska utvärdera trovärdigheten, så måste man ju se då vad polisen har gjort. Henrik, det är ett problem i Sverige att vi inte har vittnes. Vänta lite. Först och främst, Henrik, Leif först. Det är inte bara jag. Vadå? Henrik, det är inte bara jag som har sett det här kroppsspråket. Utan det finns en som heter Hans Johansson, boende i Rimbo. Vi har precis samma upplevelse när vi ser hans kroppsspråk. Det är märkligt, hör? Men så är det. Jo, men är han, det finns ju, ska finnas 27 vittnen, tror jag, och gärningsman. Men var stod han? Det kommer inte jag ihåg. Var stod han? Kommer du ihåg var han stod på vid motklassen? Ja, han stod ju, han var parkerad bakom min bil i alla fall, det vet jag. Jag förstår. Okej. Okay. Och sen var det Erik Fors. Ja, men jag har några. Sen finns det ju Anders Delsborn, va, heter han, va? Delsborn, han såg ju, han är ganska trovärdigt vittne, får man ju säga, som ser på att han har sett skotten och sett vapnet och allt möjligt, va? Så han är trovärdig. Han är trovärdig. Och sen har vi Erik Fors. Kan du kommentera? Ja, jag har själv varit vittne till olika saker, och det man kommer, nu säger inte jag någonting om Leif, men man hjärnan hittar på en film i ens huvud, det är så det är. Man ser en skottlossning och då hittar hjärnan på en film om en skottlossning i huvudet, så att det kanske inte riktigt stämmer exakt det man ser. Det har jag själv upplevt, att man kommer ihåg någonting helt. Men det kan stämma det man kommer ihåg också, eller? Vad sa du? Det kan ju stämma det man kommer ihåg och det man har upplevt också. Sen har jag själv upplevt att jag har sett en grej, och sen kanske 20 år senare har jag sett en bild i en tidning, och så bara, det var den personen. Alltså, så att det bränner sig fast i hjärnan, det man ser också. Så att det är därför jag säger att jag litar på Leif. Därför att en sån här grej, det sitter för alltid på näthinnan. Liksom. Det sitter för alltid på näthinnan. Ja, så därför säger jag att jag har suttit i 38 år. Ja, men 38, absolut. Det blir det nu 2024, 38. Men man kan missa saker. Därför att man får tunnelseende och hjärnan hittar på en film runt om. Mm. Så man kan missa att det går förbi en tiger på trottoaren. Därför hjärnan var fokuserad på en liten en man. Hjärnan gör också. Hjärnan gör om minnen också. Man kan missa att det var en annan grej. En man som är utbildad och har mörkgråa kläder som går precis som de är i omgivningen, som är tränad på att smälta in och inte bli sedd. Som alfa, lönnmördare från alfa eller vimpel eller spetsnas och så här. Som har tränat i 10 år på att lönnmörda. Vi låter Leif komma in här och kommentera det sista. Mm. Jag vet inte om jag är ute och cyklar, men jag inser det själv. Jag tycker det själv, alltså, att en av mina hypnosförsök förstärkte min bild från mordplatsen. Men jag kan sitta och cykla. Det psykologer kan väl tala annat språk, men jag tycker att jag har en förstärkt bild och upplevt det här på något sätt 2 gånger. Mordplatsen, vad som hände. Och det sitter så in i vassen. Det har suttit, jag tar med mig det i graven. Det blir nog jord utav det här vad det lider, är det aska. Men så är det. Jag måste stå för det, och jag har stått för samma sak hela tiden i alla dessa år. Jag har inte förändrat mig på något vis, utan jag har stått för det här. Och Skandiamannen är alltså inte en mördare. Mm. Jag skulle vilja ta ett personligt samtal med den här Petersson, eller vad han heter. Ja. Det är ju sanslöst. Det är sanslöst. Jag har tillfälle till att göra detta en dag, Leif. Om vi får tag i Christer Petersson och för samman honom tillsammans med dig. Hade du tyckt att det var en god idé? Ja, det är 20 minuter tar det väl att förklara för honom att han har gjort ett stort misstag. Och han har alltså jobbat på våra skattepengar och kommit ut med en lögn. Och skulle gärna träffa Robert Gustafsson också. Men han lutar ju numera åt teatermordet. Har han sagt det? Ja, han har sagt det i massmedia. Har han det? Jag har hört att han har sagt att
Jag har hört att han har sagt att teatermordet är nummer tre för Ulf Gustafsson. Vad jag hörde, men du kanske har hört mer. Man kan, det, sen går ju tiden, man kan ju ändra sig också. Vad säger du, Henrik, om det här? Vilka vittnen anses trovärdiga respektive icke trovärdiga? Ja, jag har ju svårt att tala illa om någon vittne egentligen. Jag tycker alla är bra. Alla bidrar ju. Delsborn, vi har ju Skevamannen här. Vi har Björkman. Vi har Inge Morelius. Och jag tycker det är intressant då. Eftersom jag tycker att han är väldigt intressant. Så han nämnde Ekorimaman. Eftersom jag är inne på polisspåret då. Och sen har vi Neminen på David Bagares gata med sitt manliga sällskap då. Vi har Lars J naturligtvis väldigt trovärd. Alltså jag kan, just nu i detta nu kan jag inte se någon som jag har hört, det är någon, något spår som är någonting med ynglingen som jag har hört illa om, men att det skulle vara något på, men det kan jag egentligen inte uttala mig om, för jag har inte hört tillräckligt, men jag har hört att dåligt om. Men det behöver ju inte vara så bara för att man har hört dåligt om någonting. Men sen är det någonting om skuggan som skulle ha följt Palme någon dag innan där. Men att det inte har någon betydelse alls också. Så det har väl ingen betydelse. Men jag tror inte jag kan säga någon illa eller så om någon, någon vittne. Liksom, så, nej. Jo. Det här låter ju jättehemskt med Lisbeth. Jag litar inte riktigt på Lisbeth. Lisbeth Palme litar du inte på? Henrik, jag har en fråga till dig. Vad är Dekorimamannen för någonting? Nej, men det är ju en man som står vid Dekorima-hörnet. Han står ju och väntar. Han står och väntar. Ja, då har han gått om paret Palme och står då och väntar på att de ska komma dit så han kan skjuta dem. Men varför ska man kalla honom för Dekorimamannen? Kalla honom istället för Christer Pettersson. Du menar att det kan vara Christer Pettersson som står där, menar du? Ja, han har passerat i paret Palme där de stod och tittade skyltfönstret. Sen går han upp till Dekorimahörnet och ställer sig och väntar där. Han har avvikit på samma väg tidigare vid bajonettmordet. Och det här är hans arbetsplats mer eller mindre. Christer Pettersson tillhör kvarteren. Så Christer Pettersson stod med walkie-talkie och snackade finska då innan, eller? Ja, han stod med walkie-talkie med en pistol. Eller en pangare som de säger i ena. Och då kände en av de här finska kvinnorna som frågade, vad är klockan? Varför kan du inte svara för? Vad är klockan? Varför kan du inte svara? Och då säger han på finska, de har känt igen mig, vad ska jag göra? Och så säger en finsk röst tillbaka, gör vad det ska vara, gör vad det ska vara. Så att de kände igen, en av kvinnorna kände igen den här mannen från ett gym i Märsta. Så att, ja, jag förstår vad du menar. Ja, det kan ju vara intressant att det skulle vara Pettersson, men det här med finska stämmer inte överens då. Och varför skulle Anneli och Anka även kallad Katja och Pirjo ljuga, och även Ingen Borelius som ser att den här är en militärt tränad person, vad han uppfattar, och uppfattningen kan ju vara fel, som står där och väntar på paret Palme. Och det är det jag menar är leder till polisspåret. Jag behöver inte nödvändigtvis vara det, men det kan ju vara polisman Ö, som Lars Borgnäs kallar hon, som kommunicerar med det kommunala mannen där, vad jag tror kan vara polisman Ö då. Nej, var det inte det polisman L? Är det Ö som... Det var polisman L som kommunicerade med det kommunala mannen, menar du? Enligt någon teoribildning är det inte så. Polismans Ls namn börjar på D, är det så? Ja, precis. Så han heter nästan Eppel i efternamn. Ja, precis. Jo, men det kanske det kan vara. Det kanske nej, det kan var vara. Jag... Men så här, alltså, han kunde finska, antar jag. Jag för mig att jag... Ja, eller kunde han tornedalska, jag vet inte. Det kanske är samma sak. Vi ska göra så. Får jag bara flika in angående polisspåret. Alltså, om man sätter sig in i José van Tutte och förstår vad det är, vilket jag är insatt i, så kan man enkelt förklara polisspåret. Att det förstår folk med walkie-talkies och annat. Att det hör ihop med alla walkie-talkie-män. Och det gör ju att... Det sannolikt är en del av José van Tutte. Så att han säger så här, jo men fortsätt som du gör, som du gör det du ska när ni är igenkänd. Det kan precis lika gärna vara beredd och vara muskler i en operation som vara beredd att skjuta.
Sen kan det vara så också, jag kan inte säga det. Men det finns en förklaring till... Var beredd att arrestera ryssen som pratar med Palme? Vad sa du? Alltså, ja, precis. Alltså, ja, exakt. Det finns en förklaring. Ja. Det finns med Cosi fan tutte, så finns det en förklaring till polisen och mörkläggningen som inte behöver vara just att det är polisspår. Det finns en alternativ förklaring till det. Det är väl bara säga jättekort då. Den här polisbilen som åker på David Bagras gatan som Lars J möter. Ja, men jag tror att det var ungefär så han sa, letar ni också efter mördaren? Ja, det gör vi. Och de kan inte kunna veta vid den tiden. Det har inte gått ut någon larm att en mördare flyr. Ja, det gör vi. Och det kan ha gått via walkie-talkien såklart. Oh shit, han blev skjuten. Det kan ju gå via walkie-talkie-sambanden. Oh shit, han blev skjuten. Stick från platsen. Ni drar nu. Och så springer det folk in i bilar och säger, jo fan, han skulle inte bli skjuten, han skulle inte mördas. Mm. Så det fanns en operation som inte syftade till att mörda honom. Och det kan mycket väl vara Erik, att han Erik Fors. Va? Vi tar Erik Fors. Nej, men det kan vara ett skämt, men alltså, man säger, när kollegor säger någonting så kan man ju dra till med någon dumhet. Det kan ha varit ett skämt. Leta efter mördaren. Ja, det är klart jag gör det. Så här på skämt bara. Liksom. Men Jonas, du hade någonting också, va? Då? Ja. Ingenting här. Ingenting här. Nej. Då går vi på Henrik. Mm. Ja, det finns ju så mycket att säga. Men man brukar säga det elvafiliga polisspåret, så tror jag. Men jag är fortfarande fast här med buss 43. Jag förstår inte varför den här polismannen ska behöva åka med den här busschauffören dagarna efter med hotfull blick. Han åker bara med för att sitta med hotfull blick. För att säger du någonting så då jävlar. Jag förstår inte syftet med det, om det är Cosi fan tutte eller stay behind-övning. Så att det är sådana där grejer. Och att ju, ja, men det är sådana. Jag tycker att det håller ju visst det. Om de har gjort en jätteoperation som har gått snett, så vill de mörklägga det naturligtvis. Och det var det som jag hade tänkt att jag skulle prata om. Nej, ja. Henrik och agenten. Nästa fråga är det här alltihopa en mörkläggning? Vi börjar med Erik. Ja, det är det. Även om det inte var polisen eller Säpo som sköt eller säger, allting är ju helt mörklagt. Alltså. Från kulorna. Vem var det som godkände rapporten om kulorna, de här blyisotoperna? Det gjorde Hans Holmer. Är det någon mer han har sagt som stämmer? Nej. Hans Holmer har kommit med så mycket konstiga påståenden och grejer. Men kulorna, det hade han väldigt rätt i. Det ska man tro honom på. Så att jag tror inte på kulorna. Allting är mörklagt från början till slut. Alltså. Så att, ja. Ja, det är en enda stor mörkläggning. En enda stor mörkläggning. Så ja, en enda stor mörkläggning. Varför vet jag inte, men mörklagt är det i alla fall. Jonas, tycker du att det är en mörkläggning? Med tiden så har väl det blivit ett självspelande piano det här. Att det går inte att reda i det. Det har blivit för stort. Så det har väl så att säga... Ja, alltså hela utredningen och alla bisatser. Processen har blivit så stor så att den har väl egentligen mörklagt sig själv. Även om det en gång i tiden fanns möjligheter att kunna bena upp alla detaljer. Så att man skulle kunna göra det idag, det tror jag inte. Så att ja, det är locket på. Jag tycker inte man skulle stängt utredningen och hänvisa till Skandiamannen. Det är väl egentligen det som Petersson är mörkläggningen. Så Christer Petersson förslag om att lägga en utredning och peka ut Skandiamannen var fel. Jag ska bara förtydliga för oss alla här i panelen. Vi ska snart utbringa en skål, för klockan är snart 24.00. Men jag låter agenten komma in nu innan 12-slaget och bara förklara om det här var en mörkläggning eller inte. Ja. Det var ett klart svar. Ja, det är en mörkläggning. Ja. Leif, anser du att hela Palmeutredningen är en mörkläggning? Ja eller nej? Ja. Du anser att det här är en mörkläggning? Okej. Henrik, Martin. Jo, svaret är ju ja. Det har ju framgått. Jag tittar bara på Ölgebros ansikte, intervjuer och så. Ja, men det finns ju så mycket att säga så det går inte att säga nu. Liksom, så att, jag har ju svaret. Jag har svaret. Okej. Ja. Nu strax är det faktiskt så att det är nytt år. Alldeles strax är det ett nytt år.
Men jag har ju en fråga kvar, sen är det här programmet slut. Ska vi ta frågan före eller efter att vi har hyllat det nya året med en skål? För det är alldeles starkt. Jag tänkte som så, avslutningsvis, bara om ni har ett jättekort svar på det, alla fem i panelen, så hinner vi till klockan 24.00. En fråga, om vi börjar med Erik. Hur går vi vidare? Kort svar. Organisera oss och kräva att de öppnar utredningen igen. Att försöka hitta sätt att få äldre personer som kanske har lite mer information, som de gör till dig, ringa och berätta det de vet. För det finns folk som sitter på mer ledtrådar där ute. Jonas, vad säger du? Hur går vi vidare? Kort svar. Utredningen ska i så fall fortgå, är mitt korta svar. Sen hur ja, det kan man diskutera. Men den ska öppnas igen och den ska fortgå. Ja. Det behöver inte kosta miljarder, men det får väl öppnas liksom igen. Ja, jag tycker det. Utmärkt. Och då har vi agenten. Kort svar. Ja, hur går vi vidare? Man börjar med att man kan ju ta bort alla teorier som inte innefattar alla pusselbitar. Utan alla pusselbitar som inte går att ta bort ska vara med i varje trovärdig teori. Alla teorier som läggs fram som inte förklarar allting, de kan man kasta. Och då blir det inte så många teorier kvar. Mm. Och sen så finns det en liten möjlighet med Sverigedemokraterna om de lyckas komma in mer eller mindre i regeringsställning. Då har man inte den här gamla... Även om sossarna och Moderaterna har stått på olika sidor, så har det ju varit socialdemokratiska och socialdemokratiska regeringar har ju varit överens om att tysta ner många saker. Det finns en liten chans att SD kan bryta den tystnadsplikten, det är tystnadskulturen. Och hamnar de då i regeringsställning eller får inflytande i regeringen, så kan de bara plocka fram svaren. Det finns en liten, och då öppnar man utredningen igen, säger agenten. Ja, eller tar fram arkivmaterial och avslöjar vad Socialdemokraterna har gjort. De har ju incitament att göra det, i och med att Socialdemokraterna har gått så pass hårt åt dem, så kan ju de rimligtvis ge igen då om de hamnar i regeringsställning och kommer åt arkiven. Det finns absolut ju en liten sån möjlighet. Jag tror också att det är den mest realistiska och snabbaste vägen till att öppna upp arkiven, om det nu finns sådana. Det är som agenten här säger. Ja. Leif, nu har vi inte lång tid kvar, och sen är det Henrik, och sen ska vi förhoppningsvis hinna i kapp tiden. Vad säger Leif? Är allt det här en mörkläggning, och hur går vi vidare? Ja, men jag ska inte säga mörkläggning. Jag uppskattar det här programmet väldigt mycket. Och jag är så oerhört tacksam för att jag får diskutera med de här medverkande. Och jag gillar dem allt. Och alla hoppas vi att vi kan respektera varandras åsikter. Mm. Gott nytt år 24. Gott nytt år. Jajamän. Leif Ljungqvist. Detsamma. Och nu har vi sekunder kvar innan det nya året. Vi har suttit och tittat på klockan. Det är sekunder kvar, Henrik. Och du får säga de sista orden. Ja. Nej, men hur går vi vidare? Ja, svår fråga. Men jag vet att Hedberg pratar om sanningskommissionen bland annat. Man ska tillsätta det och sådär, men vi måste leva vidare. YouTube-kanalen är väl klart att det krävs mer än det, men jag hoppas yngre personer också har intresse för det här. Och det är svår fråga att utveckla så här, men du, jag tror det verkar som att vi närmar oss tolvslaget nu. Har alla någonting i glasen? Ja. Alla har någonting i glasen. Det är fantastiskt roligt det här, det måste jag säga. Ja. Gott nytt år på panelen, och gott nytt år på alla som tittar på det här programmet, och gott nytt år till alla övriga som inte tittar på programmet också. Gott nytt år. Gott nytt år. Hurra. Hurra. Intresserade. Gott hurra. Nytt år. Hurra för det nya året. Skål. Det är gott med champagne, måste jag säga, nu när vi har ett nytt år 2024 nu. Ja, det går fort åren. Hur känns det då? Ja. Att det är ett nytt år? Helt fantastiskt. Ja, kan tänka mig det. Det är alltid blandade känslor, kan jag tycka, med ett nytt. Det är alltid blandade känslor. Man blir äldre, man tänker tillbaka. Vad ska man göra nästa år? Ja, det är... Men man får väl försöka se det mest positivt egentligen.
Men jag kan väl säga en sak, och det är att vi har en världshistorisk batalj framför oss i USA det här året. Och se om Trump tar tillbaka makten eller om hur det blir med hoppas Biden och det. Det kommer bli en av de mest intressanta historiska händelserna ja, vi har varit med om. Ja, jag tror det. Och sen har vi EU-valet också här som kommer i maj 2024. Här. Jaha, och sen har vi då Palmemordskonferensen den 25 februari här i Stockholm också. Ja, just det. Och några av er kanske kommer dit. Ja, jag är där. Vet just, inte. Vad sa du? Hur många ska till den här konferensen? Hur är det med Jonas? Nej, inget planerat. Inget planerat. Hur ser det ut med Erik då? Jag ska försöka. Du ska försöka? Det är i mån av tid, ja. I mån av tid? Agenten då? Nej, men det var jag var där senast då i år och det var verkligen jättetrevligt. Det var verkligen trevligt att träffa andra människor och diskutera. Och det var jättetrevligt, så jag rekommenderar det. Agenten, ska du på? Ja, jag känner nog att du är på. Jag kommer säkert vara... Det finns säkert folk som kommer att lista ut vem jag är tills dess, så det är inte det, men jag är ganska hård. Jag är ganska hård ton som ni kanske har märkt ibland, och det kan bli dålig stämning om jag dyker upp där. Det kanske blir slagsmål och folk blir arga. Du är igenkänd också. Ja, men det är bara inte it's a matter of time alltså. Men nej, alltså jag tror att det är, jag kommer bli lite, det är vissa där som kommer dyka upp där som jag, det kommer bli lite för dålig stämning tror jag. Så jag tänker att det ska bli trevligt liksom. Och då kanske det är bättre om jag sitter och pratar om Cat and Lady med Thomas Juter närvaro istället. Ja, det. Jag kan ju ringa upp dig från det är mycket trevligare. Jag kan ringa upp dig från konferensen. Ja, jag kan vara mer anonymt på konferensen på storbildsskärm och sitta och skälla ut folk som Mr. Ögon. X istället. Ja, nej, men vi får se. Det är möjligt. Det beror på lite vad som kommer fram. Jag har ju min egen forskning nu där jag kritiskt granskar min egen teori. Och det kommer fram grejer som gör att jag eventuellt i vissa avseenden inte varit helt rätt ute. Och kommer jag fram med svaret där, då blir jag så sugen att presentera det. Men det kanske tar längre tid. Kommer Leif och vara med den 25 februari på Palmemordet? Ja, jag har skickat in 950 kronor för att delta. Det tycker jag är fel, men jag har gjort det. Hur ser det ut med Henrik? Det ska bli intressant. Det blir intressant att träffa klubbmedlemmar. Just det. Jag tycker vi är en sammanslutning som vi... Ja, jag vet inte, men det är en klubb mer eller mindre. Och jag respekterar allas åsikter. Ja. Men jag var på platsen. Det är skillnaden mellan oss alla. Jag älskar er, bröder. Det ska ni veta. Det är så ömsesidigt, Leif. Vad säger Henrik? Kommer du dit? Nej, jag är lite dålig på event. Jag kanske borde göra det. Jag vet inte det här med slutdatum, när man kan anmäla sig och så. Tack för att nu ska jag bara säga adjö till Erik och sen du ska grym, jag prata vidare, för nu måste du följa familjen. Ja, absolut. Gott nytt år på dig, Erik. Så hörs vi snart igen. Gott nytt år. Gott nytt år. Gott nytt år. Ciao. Vi fortsätter med Henrik här nu då. Du får avsluta. Nej, men jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet att vår vän Henry Söderström var där, vet jag. Och... Jag vet också han Otto Ekovi var där, vet jag också. Jag tror också Gunnar Wall och lite, det är väl alla möjliga de här Palme. Vem är det som är organisatör till det? Vem är det som är in charge? Och jag vet inte, men jag ska dit i alla fall. Men jag vet inte vem som är organisatör över det hela. Är det podden där? Är det han, vet han? Hörning eller? Nej. Nej, men de vet ju att de ska dit. Okej, men det är inte hans projekt. Nej, det är inte hans projekt. Jag Thomas, inte... ett tips. Om du får tag på Erik Amkoff där alltså. Om han kommer dit, hugg Erik Amkoff, för där har du grejer alltså. Han sitter på grejer. Eventuellt så alltså. Kanske du kommer dit själv, eller så är du med på telefon någonstans. Vi får se. Alltså, jag kan aldrig, det är för långt, det ligger, jag kan inte planera så många veckor som det här blir. Men om du kan du hugga Erik Amkoff och få med honom? Alltså, det vore värt, alltså, för det är en viktig pusselbit som inte finns med på... Annars är din kanal helt liksom, komplett nästan nu med Toitinger. Jag har några nya grejer på gång här som jag inte ska berätta här. Nej men jag förstår. Det händer grejer runt omkring i världen. Ja, det gör det. Får jag lov att tacka er alla i panelen här? Hade du någonting att säga, Leif? Ja, jag tycker du är
superbra programledare. Och jag tackar dig för den här sammandragningen. Det har varit ett av mina trevligaste program och mest intressanta. Därför att jag har levt med det här i så många år som ett trauma. Va? Och ja, jag tycker det här var fantastiskt bra gjort av dig, Thomas, att sammankalla det här. Tack broder och gott nytt 24. Stort tack. Leif, och tack Jonas, och tack Henrik, och tack agenten, och tack så mycket. Erik som nu helt plötsligt tvingas umgås med familjen. Det kanske är rätt roligt det också. Just det, just ja, jag höjer glaset i alla fall. Även om det inte är mycket i det. Mitt är helt tomt när det här ser ut som. Har du kvar någonting? Ja. Då säger vi skål och gott nytt år. Och sen så släcker vi ner programmet alldeles strax. Skål på er. Gott nytt år och alla tittare. Tack för att ni tittar. Hej.